Då vill jag hälsa dig varmt välkommen till den här kvällen. Jag heter Irene Andersson och jag kommer att vara programledare den här kvällen. Vi har ett tema för kvällen som är Sverige tillbaka till korset, vilket är ett fantastiskt tema. och Jag tror att många av er har varit ute den här dagen i era städer och bett för era städer i olika böneinitiativ. Eller så kanske ni har varit hemma och bett för Sverige den här dagen, nationaldagen den 6 juni. Jag skulle vilja bara börja med att läsa ett bibelord från Matteus 7 och 7. Och där står det Be och ni ska få, sök och ni ska finna, bulta och dörren ska öppnas för er. För var och en som ber, han får och den som söker han finner, och för den som bultar ska dörren öppnas. Och det är det vi ska göra den här kvällen. Vi tror att när vi ber så ska vi få och vi ska vara med och bulta på dörren för att vi tror att det ska öppnas. När vi fortsätter att be, när vi fortsätter att bulta, när vi fortsätter att tala ut över vårt land, Guds namn, Jesu namn, så kommer det att hända saker den här kvällen. Och jag hoppas att du är med oss från runt om i Sverige, att du får jättegärna skriva i kommentarsfältet om du är med över Facebook. Skriv varifrån du tittar. Om du får något ord för kvällen också så skriv gärna det också så om vi har utrymme så kommer vi också läsa upp det när vi ber. Och var bara med den här kvällen både i lov, sång och bön för vi gör ju den här tillsammans. Vi är Tillsammans så ber vi för Sverige. Och vi kommer ha en hel del gäster den här kvällen som kommer att få leda i bön på olika sätt och också dela ifrån sina hjärtan vad de upplever att Gud har talat över landet. Och vi har Caroline Widell som är familjepastor från New Life i Stockholm som kommer be över familjer och tillbaka till korset. Fredrik Krona, han är pastor i Lorensbergskyrkan i Kalmar och också ledare för Pingstbön som kommer att få dela ett ord som han har fått för landet. Janne Blom, huvudpastor. För Livets ord kommer också vara här och han har fått ett ord också eh, i början eller innan eh, 2022 här som han vill dela med oss. Tobias och Rediet två goda vänner från Livets ord i Uppsala eh, som också kommer att be och dela från sina hjärtan. Nohadra från Agape Sverige, eh, från ungdomsrörelsen Shine. Eva Bark från Sverigebönen. Och så har vi också Patrik Sandberg här. Han sitter här med mig, inspiratör Sverigebönen. Och Patrik, som jag sa så har det ju varit många böninitiativ under den här dagen. Ja, verkligen. Det är enormt vilken kreativitet. Det har varit mycket bön på berg. har det varit bön. Jag tror ett 20-tal berg. Allkristet där man kommer samman från olika kyrkor. Fantastiskt. Och eh, torg har det varit bön på. Mm. Och jag hörde också från en plats där man har gått en lovsångsmarsch genom hela staden med flaggor och <laughs> lovsång. Och... Och sen har man gått in i en park och haft bön där. och, och Gemenskap och, och picknickkorgar har kommit fram och sådana här saker. Mm. Och Kommunhus, man ber utanför dem. Och, ja, det har varit väldigt mycket spännande saker som har hänt. Har du varit med på någonting själv idag? Jag har lett ett bönepass klockan mm. nio i morse. Det var faktiskt online. Mm. Så vi, vi hade ungefär 400-500 som har tagit del av det här mötet då på morgonen. Vi liksom startade upp dagen med att be för landet och be för alla böneplatser. Eh, fantastiskt också många som är engagerade och delar i chatten och sådana här mm. saker. Så man märker att det finns ett engagemang. Ja. Och det är ju, via Sverigebönens hemsida har man ju kunnat anmäla sig om man ber från olika städer. Ja. Hur många anmälningar eller vad man ska säga, har ni fått? Ja, ungefär 150 stycken som har registrerat sig då, bönemöten. Mm. Och man kan ju se på en karta där det är grönt, där är det bön. Mm. Och där det är rött, där har man inte registrerat sig. Men vi vet också att många inte registrerar sig av olika anledningar. Mm. Men, men så att mycket folk har varit ute i bön idag. Det är tusentals, tusentals. Så härligt, och vi fortsätter den ja. liksom, bönan ikväll bara? Grand final här ikväll. Ja, precis. Har du något ord som du vill Dela nu här ja, jag här tänker på eh, psalm 20, är ju ett spännande ord. Eh, det står så här, må Herren svara dig på nödens dag och må Jakobs Guds namn bevara dig. Må han sända dig hjälp från helgedomen och stödja dig från Sion. Må han minnas alla dina offer och ta emot dina brännoffer med välbehag. Vi ser att Herren han, han vill ta emot våra offer, våra böner också med välbehag. Må han ge dig vad ditt hjärta önskar och fullborda alla dina planer. Vi ska jubla över din frälsning och lyfta baneret i vår Guds namn. Jag tror det är att lyfta baneret. Och det var som när jag var i Norge här nyligen på en stor bönekonferens. Så var det vår tur att be för landet Sverige. Och Då kom en här mannen fram. Vilket va vilken vacker flagga ni har. Ett guldkors. Det är inget annat land som har det här. Mm. Så jag tror verkligen att vi eh, vi ska jubla över hans frälsning och lyfta det här baneret. Och så står det, må Herren uppfylla alla dina böner. Jag blir så uppmuntrad av det här. Och så står det vidare här, han svarar honom från sin heliga himmel med sin högra hands frälsande storverk. Herren, han har sin högra hand med frälsande storverk tillgängliga för oss den här kvällen också. Mm. Det får vi ta med oss. Absolut. Och eh, Sverigebönen har ju funnits många år nu. Ja. Eh, och eh, ofta när vi ber på nationallagen. och när ni ber i samlingar annars också så finns det sju pelare. Mm. Vill du berätta lite om dem? Vilka pelare det är? Och... Ja, eh, vi gjorde ju en sån här folder också som är slutsåld nu. Då, men man kan ha i Bibeln och be och välsigna sin stad och såna här saker. Och, och i den då så, så är det ju den politiska arenan, Är det vi ber för först. Mm. Och det står ju att be först av allt för, för ledare och överheten. Eh, och Det kommer vi göra också här ikväll. Och sen är det församlingen, självklart. Det är där Gud verkar genom att vi får lyfta upp bönen för församlingen och Guds ord. Och sen familjen. Så Familjen och eh, kyrkan är ju de två viktiga pelarna också för att vi ska kunna utbreda Guds rike. Mm. Eh, och Det är där ofta fienden vill sätta sin stöt. Eh, sen den tredje statsmakten, som man brukar säga, medievärlden. Att vi ber för media, människor som jobbar där ute. Att Jesus ska bli synlig i alla dess former. Jag kommer ihåg att vi bad för en, en, en ishockeylag. Jag vet inte om man kan be för det, men vi gjorde det i alla fall. Ja. <laughs> och det var Växjö som, som var nykomlingar och vi bad att vi skulle använda dem. Och så vann de SM-guld det här året. Och att Jesus ska bli predikat. Och då var det halva laget var frälst. Ja. Amerikaner. Och så, så på bästa sändningstid så proklamerade om Jesus på Sportspegeln. Jag tyckte det var lite coolt. var det bett för dem. Utbildningsvärlden, man formar nästa generation. Vi ser att den är oerhört viktig att be för. Vi kommer beröra det ikväll också. Näringsliv och arbetsplatser och kultur och idrottsvärlden. Mm. Där är ju svensken väldigt involverad också. Miljoners människor är involverade i föreningslivet i Sverige. Mm. Och vi ska bedja också för det. Så Det är de sju samhällspelarna som vi, vi tar upp. och Äh, verkligen vill se att Guds rike kommer. Mm. Så härligt. Vad har du för förväntan för kvällen? Nej, men alltså jag, när jag öppnar skriften och tittar in vad som sker i himlen så ser man alla de här varelserna stå redo liksom, och vänta på församlingen här nere på jorden. Mm. Och jag tänker om vi fick guldkorset så är det någon extra förväntning från himlen, tänker jag. <laughs> jag menar, andra nationer fick inte det, men vi fick det. Så jag tror att Norden och Sverige har en speciell kallelse i en tiden mm. När jag reste med Kjell Sjöberg som är en väldigt känd böneledare, när jag var en ung man i nordiska länderna, så berättade han om eh, att de bad för de här fyra vindarna ska bli förlösta över jorden. Mm. Och då sa han att när vi åkte upp till nord, eh, Norden, liksom, Eller längst upp i Nordkalotten, så åkte vi på skotrar för att be där för att de fyra vindarna ska förlösas. Och då stoppades vi av änglar eh, och sa det att ni kan inte komma längre nu. De här. Och så såg de bakom hur, hur änglar var kedjade eh, för en tiden. Så ängeln stod ni kan inte komma längre nu. Stanna skoten här, <laughs> ungefär. Eh, och det här fick jag höra som en ung man. Mm. Att vi, vi involverar något mycket större mm. än att gå och snurra på telefonen lite grann varje dag. Gud har någonting för oss den här kvällen, verkligen. Och du har också fått flera ord vad Gud vill göra när vi har bett innan här. Och så. Ja, och, och ett, ett, ett ord som jag, också med lite smärta tror jag, från Guds hjärta, det är att jag vill beröra era hjärtan. Jag vill att ni ska få se mig. Och framförallt är det smärta att ni, ni, ni vänder inte till, till mig själv, vad som Herren sa, det var att, och det betyder någonting för mig när ni söker mig. Mm och lyssna på mig, för jag, jag vill ha relation. Mm. Det är Inte bara mekaniskt göra någonting. Det här i kyrka och sen leva ditt eget liv. Utan han är intresserade mm. av den här kvällen. Så alla bedjare där ute vet att du är så viktig den här kvällen. – Precis. Mm. Och vi ska bara lovsjunga nu. En mäktig våg, en mäktig vind. är ju en profetisk proklamation över vårt land som Ulf Christiansson har skrivit för, för ett antal år sedan nu, men den är så relevant för den här dagen. Och Bara sjung med i den här sången om du kan den nu när vi, vi lyssnar. Och Sen när vi strax tillbaka här i studion igen. Amen. En mäktig våg, en mäktig vind Den kommer från himlen och reser upp vårt land igen. Så är det. Och Jag ser här att det är en hel del personer som är med i sändningen här på Facebook. Eh, vi har hälsningar ifrån Norge och ifrån Finland, men också runt, från runt om i Sverige. Eh, jag ser här hälsningar från Uppsala. Eh, Marianne är med från Falköping. Kalmar är med, skriver Elisabeth. Mariestad, Slottsbron. Ja, det är en blandad kompott. Patrik, hur... Eh, om man vill vara med ikväll och engagera sig, vilket vi vill att alla som tittar ska, hur kan man göra? Alltså, det närmaste vi har är ju Melodifestivalen, tänkte jag säga. När folk är som taggade och laddade och det är liksom grejer. Men hur gör man på en nationaldag? Eh, jo, det är att fram med Bibeln, absolut. Och sen just att man varierar, att man kanske sitter en stund, man står, man går runt och är med. Mm. Och, och Kanske någon leder i bön härifrån. Man kan lyssna på den ett tag och så börjar man be själv. Både med förståndet och med Anden, som Bibeln mm. säger. Man kan till och med, om man har bra sångröst som någon sa, sjunga med förståndet, sjunga med Anden. Bara vara med. Mm. Och, och, och att det är så viktigt den här kvällen, mm. inför Guds ansikte. Och just det jag hörde från Herren tidigare här idag, just att jag saknar er, jag, jag längtar efter er. Så, så mm. känn det när du är med här. Eh, framför tvn eller datorn, att, att det, du är så viktig. Mm. Och att när du ber ut någonting, att det, det, det betyder någonting för Herren också. Mm. Så det är några saker du kan göra. Liksom. Och, mm. och, och sen be, med, be skriften. Jag, jag såg så mycket i när jag började be ut Guds ord. Att man ber vers för vers. Eh, och det är ju Andens svärd. Mm. Eh, och då kommer Gud ver verka i dig, verkligen. Och ofta kommer det profetiska igång då. Att man börjar få tankar och idéer. Och... Så papper och penna är också bra mm. att ha med en sån här kväll. – Tilltal från Gud ja. behöver vi skriva upp och komma ihåg och ta fram senare. Liksom. – Och mm. säkert kommer han påminna om profetiska hälsningar och annat mm. som har kommit. Var, var redo för det också på din plats. Mm. – Och Sen också Facebook. Skriv där om ni är inne på Facebook och tittar därifrån. Skriv om ni får ord. Eller vi fick ett, någon som skrev här nu också, ett bibelord. Att allt vad ni ber om i er bön ska ni få när ni tror. Amen. Mm. Theus 21 och 22, du vill också dela därifrån? Mattias. Ja, jag tänkte bara här innan vi ska gå in i bönen här också alldeles strax och, och lyssna mer på ordet också. Janne Blom kommer in här alldeles strax. Eh, Psalm 24, eh, så talas om ärans kung och hans rike. Det finns många som vill bygga olika riken och sådana saker. Här har vi David som skriver, Jorden är Herrens med allt vad den rymmer, inklusive Sverige. Världen med dem som bor i den, alltså alla människor, för han har grundat den på haven och festen på strömmande vatten. Vem får gå upp på Herrens berg? Vem får komma in i hans helgedom? Den som har oskyldiga händer och rent hjärta och som inte vänder sin själ till lögn och inte svär falskt. Och vi ska be en bön för det här alldeles lite senare i programmet också, där vi också bekänner synder och, och lägger ner saker inför korset. Mm. Men han får välsignelse från Herren och rättfärdighet från sin frälsnings Gud. Sådan är det släkte som frågar efter honom. De som söker ditt ansikte är Jakobs barn. Och slutligen då här, höj era huvuden, ni portar, höj er ni eviga dörrar så att ärans kung kan tåga in. Och Vem är han ärans kung? Jo, det är Herren. Stark och väldig. Herren väldig i strid. Och det har jag förväntan på idag, att Gud ska komma med sina änglar när vi ber. Och jag glömmer aldrig när vi hade bön i Citykyrkan och så fick jag bara se hur hela taket på Citykyrkan låg fullt av änglar. Och när någon bad ut en bön så var det en ängel som flög iväg. Och det kommer vi förvänta oss också här ikväll. Att ärans kung ska få komma in i alla städer och byar i Sverige. Mm. Och så fortsätter han, vem är då Herrens konung? Eh, det är Herren stark och väldig, Herren väldig i strid. Höj era huvuden, i portar, höj er i eviga dörrar, så att ärans kung kan tåga in. Vem är han? Det är Herren Sebot. han är ärans kung. Och det är också stridsmannen. Eh, det står faktiskt 27 gånger i Bibeln om Herren Sebot. Men Herren vår herde kanske bara en eller två. Och det är också ett namn där Gud strider mot det orättfärdiga och mot dem som lider. Och Det vill jag ta med här i, i, i bönen också tidigt. Så Fader, vi bara vill välkomna dig Herre. Vi vill välkomna dig som ärans kung. Du som har skapat Sverige här Du som har skapat varje människa Herre. Och Därför så välkomnar vi dig i starten av den här kvällsbönen. Mm. Vi välkomnar dig att ta din plats i det här programmet. Ta din plats hos varje person som, som är och söker dig den här, eh, den här kvällen, Herre. Mm. Ta din plats, Herre, hos varje person som ser på eftersändningen, herre. Och Vi vill bara välkomna dig, ärans Kung, att ta din plats, här. I Jesu namn, tack att du vill komma med bönesvar och tack att du hör varje liten viskning och varje rop den här kvällen. Tack att vi får stå tillsammans som din kropp, Herre. I Jesu mäktiga namn, kommer ditt rike Herre, av rättfärdighet, av frid och glädje i den helige Ande. Vi ärar dig här och vi prisar dig Herre att du bygger upp vårt land igen. Herre. I Jesu mäktiga namn. Och tack heliga Ande för att vi bara får inbjuda dig just nu. Att be genom oss. Tack att du ja. är vishetens och kunskapens Ande, som lär oss hur vi ska be och du vet exakt vad som ligger på Faderns hjärta för den här kvällen. Mm. Och vi ber att du ska be genom oss, heligande. Ande, att du ska visa oss hur vi ska tala och hur vi ska be. Vi bara ärar dig den här kvällen och inbjuder dig att vara här nu. I Jesu namn. Amen. Ja, och då vill jag faktiskt lämna över till Janne Blom som är huvudfastor på Livets Ord, och vi är så glada att han är med oss den här kvällen. Han har fått ett ord från himlen som han fick innan 2022 började, då han fick också tre punkter, men också ett, ett ord från Hosea som han kommer att få dela med oss nu. Så att varsågod, Jenny. Tack för det! Åh, vad inspirerad jag blir och, och eh, så härligt att få stå här på självaste nationaldagen och dela hjärtat med er och eh, inspirera till bön. Bön är ju som Patrik sa och det ord som han delade, det är ju som, det finns en sån kraft i bönen. Och, och, och Kraften är inte vår egen. utan När vi kopplar på med den helige Ande så finns det en sån lyftkraft i bönen. och Det är så viktigt att tänka på när man kliver in i bönetjänsten. En tjänst som vi faktiskt alla är kallade till, varje kristen. och, och Du kanske sitter där och tänker att är ingen förebedjare, jag är jag förebedjare ingen bedjare. Jag, jag är någonting annat, men jag, jag är bara en vanlig liten enkel kristen. Och jag, jag är ingen bedjare. Alla, till och med du... I, i din, när man kan känna sig så liten och, och eh, anspråkslös så är vi alla tillsammans kallade att vara bedjare. Därför att Det är inte i vår egen kraft, utan vi kliver in i nåden. Vi kliver in i den helige Andes kraft, och han lyfter oss upp på sina höjder så att vi får profetisk syn, att vi får profetisk insikt och utifrån det så kan vi be från våra hjärtan. Gud är stor och när vi ber så, så blir han faktiskt större i våra hjärtan. Ibland förminskar vi honom och vi, vi liksom förkrymper ner Gud så han blir lite för oss, men när vi ber, då, då blir Gud större och han får mer utrymme i våra liv och han får ett större utrymme också i vårt land. Så idag, på självaste nationaldagen, så säger vi grattis Sverige! Vilket fantastiskt land vi lever i! Vilken underbar framtid Herren har för oss! Och jag bara upplevde det. Jag satt på min motorcykel på väg hit, på, på E4. Och, eh, kanske är det så att du som har stått i bönetjänst och undrar att, händer det någonting när jag ber. Jag, ger upp nu, jag kastar in handduken. Jag har bett så länge för förändring. Kanske på ett visst område. och Kanske är det så att i det fysiska så har du inte sett någon, någon stor förändring på det området. Men när jag satt där på min motorcykel så, så bara kom det här ordet till mig. En enkel liten fras. och Det är till dig som kanske är på väg att ge upp och undrar har Gud hört min bön. Gud har hört dina böner. Varje liten bön som du suckar fram, varje liten bön som du ber, där hör Herren dig. Och det här är som en uppmuntran till dig. Sluta inte be. Fortsätt att stå i din bönetjänst. Fortsätt att stå på muren och fortsätt att förenas med Herren i strid för det här landet. När vi klev in i 2022, precis dagarna innan där, så sökte jag Herren eh, under en tid och eh, fick ett ord som, som eh, jag fick egentligen tre punkter som, som gällde då för 2022. Det här var precis innan vi klev in i, i 2022. Och en av punkterna var bön för nationen, ett år av bön för nationen. Eh, och det andra var ett, ett år av lov, eh, lovsång. Eh, och det tredje var ett år av att bygga Herrens hus. Jag tänker bara speciellt dela de två första punkterna. Och den första punkten är också kopplad till ett ord som kom så starkt till mig. Eh, och eh, eh, jag sa tidigare här när vi planerade det här att det är från Hosea, men det är från Nahum. Så det, det var inte Irene som... Utan det var jag som lurade henne lite där. Men det är helt okej. Okay. Så det är från Nahum kapitel 2. Eh, det här ordet kom till mig en natt. Jag vaknade upp, hade en förskräcklig natt. Det var en, en fruktansvärt mardröm. Och jag vet inte om du, du har haft en sån natt någon gång, men du vet när man vaknar upp och det är bara iskallt i rummet eh, och det var som hela fiendens liksom, härskara var där för att liksom, kväva en. Eh, och det, var, det var en riktig skräck så där, man vaknar kallsvettig mardröm. Och Jag vaknade med, nästan ropade ut det här. En folkförskingrare drar upp emot dig. Och Det var faktiskt innan jag riktigt var medveten om att det, den frasen fanns i, i Bibeln. Nahum läser man ju nu och då, men det är ju ingen bok som man, som man memorerar. på det sättet. Eh, den är en ganska tung profetisk bok. Det finns inte så många positiva ord i den. Men det finns profetiska tilltal i hela Guds ord. Så i i Nahum 2 från eh, vers 1 så står det så här. En folkförskingrare drar upp emot dig. Bevaka dina fästen. Spana mot vägen. Rusta dig. Samla all din kraft. Och när jag hade läst det här ordet och liksom sökt efter den här frasen, folkförskingrar, och när jag hittade det här ordet och såg de här, de här uppmaningarna som också är kopplade till detta. Bevaka dina fästen, spana mot vägen, rusta dig, samla all din kraft. Så kommer också den här punkten om att 2022 är ett år av bön för nationen. Så för mig blev det här ett sånt starkt tilltal att be för Sverige. och sen så kan man ju Använda det här tilltalet. När Herren talar så finns det, går det åt så många håll. Och sen så vet vi vad som hände i Ukraina, att kriget bröt ut i Ukraina. Och ett krig om något är folkförskingring. Så många människor som blir drabbade, så många människor som får sätta livet till. Men nu sätter vi fokus på Sverige. Så jag tror att vi ska bevaka festerna. Jag tror att vi ska rösta oss i all kraft. Och vad är det för någonting? Jo, det är att ställa sig in i förbönstjänsten. Det är att kliva in i bönen. Det är att kliva upp på muren till försvar för landet. Eh, och det är en, en kallelse. som du vet, Bönen kan, ju, det kan vara en bönebörda. En börda man bär. Men bön är också glädje. Det finns en sån höjd i bönen. Det finns en sån frihet i bönen. Så när vi ber så skapar vi också frihet för oss själva. Men vi skapar också frihet för Guds folk. Så låt oss fortsätta att be. Låt oss fortsätta att stå i förbönstjänsten. Sen det, här, det som har med, med förskingring att göra har ju också med, med hur, vi, eh, hur vi handskas med Kristi kropp. Vi lever i en tid av polemik, vi lever i en tid av, av söndring och det är så lätt att vi som kristna också ställer oss faktiskt i fiendens tjänst och söndrar kroppen istället för att hela Kristi kropp. Jag tror att vi ska tala liv över Kristi kropp. Jag tror att vi ska tala liv över varandra. Vi som står i pastors tjänst, vi som står i andligt ledarskap, vi måste tala gott om varandra. Vi kan inte attackera och kritisera varandra, utan vi måste uppmuntra varandra, ber för varandra. så att vi helar Kristi kropp så att kroppen blir stark. Så att vi kan stå tillsammans för landets bästa, för Sveriges väl. Så just nu, låt oss be för detta. Låt oss be för Sverige. Låt oss be för kristenheten i Sverige. Och låt oss be för att vi får stå tillsammans för att allt det som Herren har tänkt ska ske i vårat Land. Herre, vi tackar dig och vi prisar dig. Vi tackar dig för Sverige just nu. På nationaldagen 2022 så får vi samlas i ditt namn här Och vi får ställa oss i förbundstjänsten. Vi får, Kanske har vi klivit ner från muren. Kanske har fienden knuffat ner oss från muren. Kanske har vi tänkt att jag har ingen plats på muren. Men Herre, nu kliver vi tillbaks upp på muren. Och vi tackar dig för att vi som samlad kristen. Få stå på muren. Att vi får stå tillsammans. Oavsett vad vi har för etikett på oss. Oavsett vad, vad människor har satt för etikett på oss. Oavsett vad vi tillhör för samfund eller församlingsrörelse. Så ställer vi oss sida vid sida axel vid axel för att stå tillsammans för detta lands väl och ve. Vä. Så vi tackar dig för Sverige. Vi prisar dig för enheten i Kristi kropp. Vi tackar dig för glädjen i bönen. Vi prisar dig, Herre, att du kallar ditt folk upp in i förbönstjänsten. Så idag, Herre, så bejakar vi kallelsen på nytt till förbönen. Idag så säger vi ja till kallelsen att stå i bönen. Vi som är pastorer, vi som är andliga ledare. Och jag bara känner hur Herren säger, upp på muren, upp på muren. Du som är pastor, som har varit trängd, som har varit attackerad, som har varit nedtryckt, som har varit ledsen, deprimerad. Herren kallar dig. Upp på muren igen. Herren eh, når fram till ditt hjärta just nu. Han uppmuntrar dig och säger kom, kom mitt barn. Jag har en ny tid för dig. En ny plats för dig. Och platsen är i förbundstjänsten, Platsen är på muren att stå tillsammans med bröder och systrar. Vi prisar dig och vi tackar dig för det. Så kom det här ordet också om lovsången, att upprätta lovsångstjänsten. Vi vet ju att förbönen och lovsången, bönetjänsten, bönealtaret och, och lovsångstjänsten går hand i hand. Två viktiga kallelser. Och när, när vi talar om lovsång så talar vi inte bara om, om lovsångsledare eller sådana som sjunger, som står på en scen och sjunger eller spelar ett instrument eller sjunger i en kör. Utan det handlar om gudsfolkets tillbedjan. Så Herren, kallar gudsfolket upp på muren, in i förbönstjänsten. Men han kallar också gudsfolket in i lovsångstjänsten igen. Och vad detta är viktigt. Och jag bara känner Herrens vind här just nu när det gäller lovsångstjänst och hur viktigt det är att stå i lovsången. Att vi, när vi kommer till våra gudstjänster, så står vi inte bara och lyssnar på lite fin sång, utan vi träder in i lovsången. Vi kliver in i lovsången. Vi tillber Herren. Och när vi tillber Herren, när vi samlas på söndagar eller när helst vi samlas och tillber Herren, vad är det vi gör då? Jo, vi förlöser någonting över landet. Varje gång vi sjunger en sång av tillbedjan, varje gång vi jublar inför Herren, varje gång vi sjunger i anden, eh, talar i tungor eller ber på vilket sätt vi än nu ber på, så förlöser vi någonting i det här landet. Så eh, låt oss också eh, be för detta, att vi ska förstå höjden, längden, bredden och djupet av lovsångstjänsten. Och att det inte bara handlar om dem som på ett speciellt, speciellt sätt är kallade till lovsång utan det handlar om gudsfolket. Din och min tillbedjan inför Herren. Så låt oss be. Herre vi tackar dig för lovsången. Vi tackar dig för lovsångstjänsten Herre. Och nu kopplar vi in i det flöde som finns i himlen, där hela himlen Sjunger helig, helig, helig är Herren Sebaot. Jag tackar dig för att det finns ett himmelsflöde. Och just nu be, låt den drabba varje församling. Låt lovsången och elden, lovsångsflödet och lovsångselden brinna starkt i varje församling. Liten som stor. I varje litet bönekapell. I, I varje församling som samlas. Eh, oavsett hur många som samlas. så tack vi dig, Herre, för tillbedjan som stiger upp till himlen och som förlöser någonting ut över detta land. Som förlöser din härlighet, som förlöser din nåd över det här landet. Vi prisar och tackar dig för det i Jesu namn. Så kom ihåg de här punkterna och läs gärna ordet från Nahum, det som jag delade, just detta uppmaningen att bevaka festen. Att, eh, att spana ut mot vägen som är kallelsen upp in i förbönstjänsten och upp på muren igen. Amen. Vi ska fortsätta att be under den här kvällen. Så du som är med oss på Facebook eller på annat sätt, skicka gärna in en hälsning om du vill det. Skriv ett ord som du upplever, kanske en profetisk hälsning, ett bibelord som kommer till dig, så ska vi fortsätta att be tillsammans under den här kvällen. Då lämnar jag över igen till soffan och till Patrik. Fantastiskt. Tack för det ordet, Janne. Så viktigt att stå tillsammans i bönetjänsten och i lovsången. Vet du, jag tror att när vi kommer hem till Herren en dag så kommer vi bli förundrade av hur mycket lovsång och tillbedjan och bön som faktiskt pågår där. Och att Jesus själv, han ber också just nu på Faderns högra sida för oss att fullborda loppet. Vi ska gå in i en stund nu av bön och omvändelsebön. Därför att Bibeln talar om att vi, när vi vänder om så, så sker någonting. Och andra krönikeboken 7 och 14 talar verkligen om, men om mitt folk. Det står inte att du bara personligen omvänder dig, det ska vi också göra. Men, men när ett folk omvänder sig, som är uppkallad efter hans namn, ödmjuka sig, det är det första vi ser. Det är alltså stolthet att inte be. Men vi ödmjukar oss och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från våra onda vägar. Då vill jag höra ifrån himlen och förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Så vi ska göra det nu här i inledningen och det står så här ifrån Daniels bok, det nionde kapitlet. Så ser vi ett exempel hur Daniel ber och hur genombrott kommer. Det står så här i det nionde kapitlet och i den tredje versen. Jag vände då mitt ansikte till Herren. Jag vände då mitt ansikte till Herren Gud med ivrig bön och åkallan och fastad i säck och aska. Jag bad till Herren min Gud och bekände. Här ser vi hur Daniel, en ung man, gick in i ställföreträdande bön. Tänk att han gjorde det. Och eh, när han gör det så står det att han bad så här. O Herre, du store och fruktade Gud, du som håller fast vid förbundet och nåde mot dem som älskar dig, håller dina bud. Och igår när jag satt i bilen sent igår kväll från Hälsingland så var det lite regn i luften och det var sol och plötsligt var Rängbågen regnbågen jag har sett i hela mitt liv. En sån här hel regnbåge. Och jag satt i bilen och jag tänkte jag måste kolla på vägen. Men jag ville se regnbågen och det var så vackert. Så jag åkte rakt in i bilen i flera mil, in i löftet. Och Jag tror nästan att det var bara för mig. Eller för att du skulle få höra det. Men det var så vackert, de här färgerna. Och Jag bara satt och började be i, i den helige Ande. Och jag sa, Herre, du är trofast för löftet för Sverige. Imorgon har vi nationaldag. Du vill komma med ditt ord och vi ska få se en vändning i det här landet. Och här står det hur Daniel bad. O Herre, du stora och fruktade Gud, du som håller fast vid förbundet. Och nåden mot dem som älskar dig och håller dina bud. Vi har syndat och gjort orätt. Vi har varit ogudaktiga och upproriska. Vi har vänt oss bort från dina bud och föreskrifter. Vi har inte lyssnat till dina tjänare profeterna som talade i ditt namn till våra kungar, furstar och fäder och till allt folket i landet. Du Herre är rättfärdig men vi har dragit skam över oss. Och vi ska göra så nu att vi ska gå ner på knä. Gör det du också om du har möjlighet där du är. Och så bara en bild av att vi på nationaldagen böjer våra knän inför honom som förlåter synder, som upprättar hela länder. Ska vi göra det just nu? Vi här som sitter i studion och, och även de som talare som finns här i rummet och du som sitter framför tvn just nu. Ska vi bara böja knä och så ska vi bara bedja tillsammans. Och och jag ska börja med att bekänna också, liksom Daniel här och Janne Blom och andra här leder oss också sen i bön. Fader vi tackar dig nu att vi får komma inför ditt ansikte ikväll Herre. Tack Herre för att du är en Gud som när vi bekänner våra synder så är du rättfärdig och trofast till dina löften Herre. Tack Herre att du har gjort det möjligt att få förlåtelse för vår synd. Herre jag vill bekänna min synd Herre, min familjs synd Herre. Och jag vill bekänna också städers olika synder som har varit i tider bakåt, Herre. Jag vill bekänna vårt lands synder, att vi har kastat ditt ord bakom oss, Herre. Att vi har förkastat ditt eget ord, Herre, Bibeln, Herre. Förlåt oss, Gud. Vi vill omvända oss från det, Herre. Att vi har varit högmodiga och, och vi har satt oss själva över dig själv, Gud, och ditt eget ord. Förlåt oss när vi har kritiserat och dömt varandra i Sverige och i Kristi kropp. Herre. Rena oss här genom ditt blod. Herre. herre vi vill be om förlåtelse. Det var låtit lagar träda in. Där vi har sett blodskuld komma på våra gator och torg. Herre. Hur mord har skett regelbundet. Herre. Förlåt oss för blodskuld i det här landet. Och att vi har lämnat nästa generation i sticket. fader. Förlåt oss Herre för detta. Herre. Janne, ska du leda oss. Herre, jag tackar dig. Och tack, Herre, för att jag får stå här som en representant för det andliga ledarskapet i landet, Herre. Jag tackar dig, Herre, för att jag får vända om, Herre, från allt som har varit av illvilja och prat och kritik, felaktig kritik mot andra bröder och systrar i Kristi kropp, Herre. Detta, denna, denna synd, Herre, som, som sliter sönder kroppen, som sliter sönder din egen kropp, para Så jag tackar dig, jag prisar dig för att du renar vår mun, renar vårt tal, Herre. Från otillbörlig kritik, från attack mot varandra. Där vi, där vi hugger varandra i ryggen istället för att stå tillsammans mot den, den, det som är vår sanna och riktiga fiende. Herre, vi tackar dig för att vi får vända oss till dig, Herre. Som pastorer, som ledare. Herre, vi vänder om till dig, vi som ska vara föredöme. För, för folket, vi som ska vara föredömen för våra församlingar. är rena vår mun. Du som kom till profeten med ett, ett glödande kol och, och la det på hans tunga därför att talet var orent. Herre, kom med ditt glödande kol och lägg på vår tunga. Rena vår mun, rena vår tunga, rena våra ord så att vi lyfter varandra Så att vi ber för varandra så att vi stöttar varandra. Herre, när någon faller så, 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 kan, ibland så gläds vi över att någon faller och att det går illa för en annan församling. är detta är en fruktansvärd synd i Kristi kropp. Herre, istället så ska vi hela. Istället så ska vi lyfta varandra. Herre. Så vi tackar dig, Herre, att jag får vända mitt hjärta till dig. Som en pastor, som en andlig ledare. och är jag ber att vi alla ska få bli ett. Att din bön, Herre, som du bad i Johannes 17. Att, eh, att vi alla ska vara ett. Ja. Att vi, vi, vi ska stå tillsammans, här. Därför att då ska världen se att vi är dina lärjungar. Då ska världen förstå vem du är. Så vi tackar dig för att du renar vårt tal. I Jesu namn. är vi vill också be om förlåtelse för tystnadens kultur. Mm. När vi har fryst ut varandra genom att ja. inte svara det där mejlet. Ja. Eller vi har inte svarat det där samtalet eller smset et Vi har inte svarat utan vi bara tystade ner mm. vår broder eller syster. Mm. Eller förlåt oss när vi har låtit tystnadens iskyla trätt in i Kristi kropp. När mm. vi har inte velat samarbeta med den där organisationen, eller den där församlingen, eller det allkristna i stadens hjärta. Förlåt oss när vi har dragit oss undan, Gud. Vi berena rena oss Fader från högmod och stolthet att vi säger att vi kan det här själva. Rena oss Herre också när det har varit tystnad mellan generationerna och vi har inte förstått varandra. Förlåt oss för den iskylan och också rädslan att, att göra fel Herre, i vår kultur. Förlåt oss Herre. Herre, vi ber också om helande för varje broder och syster och andlig ledare som har mött den här iskylan. Herre. Förlåt oss för, för det vi har syndat också mellan. När herdar har inte velat lyssna på profeter och profeter har inte velat lyssna på apostlar och, och lärare har inte velat lyssna Herre. Och, och evangelisterna har blivit utfrysna för att de är lite för mycket i svensk kristenhet. Herre, Förlåt oss för den femfaldiga tjänsten har inte samarbetat, utan tyckt och, och, och stämplat varandra i tystnad många gånger. Herre, vi ber om rening och upprättelse av detta Herre. Att din kropp ska komma i funktion igen Herre. Förlåt oss Herre i Jesu namn Herre. Och Du som sitter på TV nu, du kan också be ut dina egna ord för din stad, för, din, för ditt eget hjärta. Bara lyft din röst nu under två minuter och, och Irene led oss i bön också. Jesus, vi vill också be om förlåtelse de gånger som vi har inte värderat din närvaro, Gud. Utan vi har haft våra egna ambitioner och egna punkter och vi har följt vårt eget tyckande och tänkande högre än än dina sanningar och det du tycker och det du vill leda oss i, Gud. Och förlåt oss när vi haft ett sken av Guds frukten men inte vill veta av kraften, Gud. Jag bekänner det som synd i mitt eget liv och också när vi har gjort det i din kropp, Gud, i det här landet. Gud, vi bara ber att din närvaro ska det vara det som vi värderar högst i våra gudstjänster, som vi värderar högst i våra liv, Gud. Vi vill att det ska vara du som leder oss, inte att vi Liksom predika våra sanningar eller tala våra sanningar över dina sanningar, Gud. Utan vi bara ber att ditt ord ska vara det som är det högsta, Gud, i våra liv. Ja, Jesus, oh, Jesus. Det? Tack, Jesus. Och tacka dig, Herre, för att när, när vi ber om förlåtelse och när vi vänder om så står det i ditt ord att då kommer du med rening, Herre. Då kommer du med förlåtelse. Du kommer också att botar oss, står det, i. I första Johannesbrevet att vi är botade från vår synd, från syndens makt. Herre. Tack att du har gjort det möjligt, herre. tack att du har gjort det möjligt att, att det kommer rening, herre, där det har varit smuts. Herre. Mm. Tack att du har öppnat den vägen, herre. halleluja. Tack för korset, som Sverige tillbaka till korset som ett tema. Tack för korset i vår flagga, över vår nation den här kvällen, Herre. Vi dig för den här regnbågen som du lät mig se igår som var så vacker Herre. Av förbundet, av upprättelse. Du, du styrkte mitt hjärta Gud och sa att det här landet kommer bli upprättat när ni vänder om och söker mitt ansikte. Tack för det löftet Herre. I Jesu namn, herre. i Jesu namn. Amen. Då ska vi få lyssna till en, en sång av Irene som heter just Vi vänder om. Och Det är en fantastisk text i den här, en nyskriven sång, inte alls gammal. Lyssna på den här, kanske till och med ställ dig upp där du är om du vill och bara sjung med i den här sången och låt Gud få beröra ditt hjärta. Låt oss lyssna på den här sången. En sång. Tack Irene för den sången. Och jag tycker det här är ett bönesvar där vi har bett för nya sånger och vi ska be om mer nya sånger i den här sista tiden. Och nu står jag här med Nohadra Heido som är nationell ledare för Agape Shine. Berätta lite grann om vad, vad gör ni och hur jobbar ni? Mm. Eh, Shine finns i olika länder, men det grundades i början då i Schweiz då en man från organisationen fick en vision från Gud sitt hjärta, att nå ut till ungdomar. Eh, faktiskt på ungdomarnas nivå. Så det är väldigt mycket musik, det är eh, merch, det är mode eh, och också lär, ljunga, träna de, som, alltså de ungdomar som redan är frälsta. Det. det är ju de som ska nå ut till sina vänner. Det är inte jag som är 30 år som kan nå liksom, eh, Ida 15 till exempel, utan det är ju de frälsta ungdomarna som finns där andra ungdomar finns. Så det är både evangelisation men det är också lärjunga-träning, hand i hand. Jag har fått ett härligt merch här med, med ett eh, armband kan man säga, Det får. Mm. Vad är det för någonting? Kan du berätta lite ja. hur, hur används det används till exempel? Snygga färger, Sveriges flagga. Ja, jag, flagga. jag Sveriges flagga, Hitta en <laughs> ja. eh, Med fyra enkla symboler så kan man beskriva eh, det kristna budskapet. Så då är det ett hjärta, det är ett skiljetecken, det är ett kors och ett frågetecken. Så Kort sagt beskriver man att Gud är kärlek och att han älskar alla människor. Men att vi är skilda från Gud på grund av synden. Men Gud har en frälsningsplan och det är genom korset. Att Jesus Kristus dog för våra synder och uppstod på tredje dagen. Så det finns, ett, det finns en frälsning för varje människa som vill ta emot Jesus. Och Frågetecknet är då om man själv vill fatta det beslutet. För att i slutändan är det ett beslut man själv behöver fatta. Wow! Det här med träning är något viktigt. Vi förstår det från idrottens värld. Att 90 träning och 10 match. Mm. Men ibland har vi vänt på den kristenheten och tror att vi ska kunna ta steg ändå. Så att, fantastiskt att höra! Mm. Men nu ska vi be och proklamera ut olika namn på Gud mm. eh, och bara tro också att, att Gud kommer beröra Sverige när vi talar ut Amen. de här namnen. Mm. Så jag ska börja och vi ska växeldra här och proklamera. och mm. vara med där. Kanske gärna om du vill stå upp eller eh, vara med oss och, och lyft händerna om du vill det. Eh, och jag ska börja med att proklamera ut här eh, att Elohim, Gud är den starke skaparen. Fader jag tackar dig nu att jag får proklamera att du är den starke skaparen. Som skapar nya saker genom församlingen. Du skapar nya saker genom lovsången, genom böner den här dagen. Tack att du är den skarpa, den starka skaparen. Tack att du gör något nytt i vårt land i den här tiden. Jag proklamerar Elohim över Sverige i Jesu namn. Amen. Halleluja, Herre, du är också Adonai. Du är Herre och en mästare. Vi tackar dig, Herre, för att vi får ha en personlig relation med dig. Att vi får kalla dig våran Adonai, våran mästare, våran Herre, våran herde. Det är du som leder oss, Herre. Tack att vi får höra din röst, Herre. Jag tackar dig och prisar att vi får tala ut det här över Sverige som nation. Att du är Sveriges Adonai, Herre. Att du är regeringen och du ska vara riksdagen och alla politikers Adonai, Herre. Amen. För vi behöver dig Gud, i Jesu namn. Herre, vi vill också proklamera att du är Jehova, Guds innersta väsen som vår Far i himmelen. är vi prisar dig att du är. Det är liksom ingen kompromiss här och vi, vi proklamerar att Jehova ska uppenbaras den här nationaldagen över hela vårt land. Över de som är långt borta från dig och för de som är nära så proklamerar vi Jehova, att vi har en Fader i himlen som älskar oss. Och vi ber att den här rotlösheten ska få skakas i vårt land och därför välkomnar vi dig, Adonai. Och vi välkomnar dig Jehova, i Jesu namn. Halleluja. Vi talar också ut i, i ditt namn, Jesus, att du Herre är Jehovas Sidkenu också som betyder Herren är vår rättfärdighet. Herre, tack för att du har skänkt oss ditt blod, Jesus, som rann på korset, som frigör oss ifrån syndens bojor, Herre. Tackar dig att vi får kallas för rättfärdiga, Herre, och att den rättfärdiges bön också har stor kraft, Herre. Så vi tackar dig för det, Herre, att vi får iklä oss rättfärdighetens klädnad, Herre, istället för syndens klädnad, Herre. Varje person som har bekänt dig till dig, Herre, så tack för att vi får tala ut det här över hela Sverige också, att du är Sveriges rättfärdighet. I Jesu namn. Herre, vi vill också proklamera att du är Jehova M Kadesh, Herren som helgar. Tack att du uppenbarade det namnet. Där det var fullt av synder. Tack för din kärlek, att du är en Gud som, som rör vid våra liv Herre. Och vi proklamerar att du är Jehova, som bor också på insidan av oss. Och Därför kan vi stöta ut synden och orenheten och andra saker. När vi har tagit emot dig så finns det någonting på insidan som heter Herren som helgar. Tack att du helgar oss inifrån och ut Herre. Och därför proklamerar vi varje församling och troende att du heter, eh, att du heter den som helgar. Du är den guden som helgar. Du är Jehova Emkadesh. Välkommen i vårt land. Herre, du är också Jehova Shalom som betyder Herren är frid. Herre, du som person, är frid. När du kliver in i ett rum, Herre, så är det frid som ska råda. När du kliver in i en persons liv så är det frid som ska råda. Så vi talar ut det. Vi proklamerar just nu Jehova Shalom över hela Sverige, över varje stad i Sverige, Herre, i varje hem, i varje hjärta, Herre Jesus, där det råder fullständigt kaos. Här i olika områden, i olika förorter, Herre, där mörkret har kommit in, Herre, så proklamerar vi just nu ditt shalom, du som är Jehovas shalom. Vi prisar dig för det Herre. är vi tackar dig också att du är Jehova Shama, Herren den närvarande. Tack att du är Jehova Shamma och vi proklamerar här att du är inte en Gud långt borta från någon. Herre. Och därför så bara proklamerar vi ut i varenda läger i Sverige just nu, varenda familj, att du är den Gud som är närvarande. Du är Jehova Shamma. Det är ditt Amen. namn Herre. Och vi bara proklamerar över församlingen att du är Jehovas Shamma Herre. Och du är den närvarande. Tack heligen att du vill komma med din närvaro och bryta in, rakt in Herre. Precis som du berör den här näst högste satanisten för några år sedan i, på påsken här, när han gick i Gamla stan. Och, och Så bara fick han se korset framför sig och blev frälst Halleluja. omedelbart. Herre. Tack att det var en bild av hur församlingen bad och hur uppenbarelsens ande kom över honom. Och idag känner han dig Jesus. Vi prisar dig Herre att du vill komma som Jehova Shamma, Herren den närvarande. Amen. Här är du också Jehova Raffa. Gud som helar, Herren som helar. Vi tackar dig att du är Herren, vår läkare. Vi tackar dig att du är Herren som, som helar varje sår, varje smärta, varje kräm, krämpa, Herre Jesus, alla krämpor och sjukdomar. Det tog du på korset, Jesus, och genom dina sår så är vi helade, Herre. Så vi talar det över hela Sverige, Herre Jesus, varje församling, också där det finns kristna ledare som just nu bär på sjukdomar, så proklamerar vi ut att du är våran Jehov var raffa, vi prisar dig för det Herre. Du är Herren den som helar och Herren våran egna överläkare. Halleluja. Du är också Jehova Jaira, den Gud som förser och den som försörjer. Jag vill proklamera ut över varje person som har en kallelse på sitt liv och vill gå ut i den tjänsten, mm. men inte gör det på grund av ekonomi. Jag löser er i Jesu mm. namn, att springa för Herren i den här tiden. För du öppnar dörrar av ekonomi, Herre. Jag löser också tronsande och jag löser också givande. Förlåt Herre, när vi inte har gett tionde och offer och du har stängt himlens fönster. Och nu ber jag Gud inför många samfund som undrar, ska vi få något bidrag? Herre, jag ber att du upprättar trons lydnad på givandets område igen. Herre. Amen. Herre. Halleluja. Du är också Jehova Nissi Herre. Så vi talar ut in i den andliga världen. Att Herre, du är vårt baner Herre. En signal om befrielse. Herre, du befriar, du upprättar, du sätter varje fånge fri som upplever att den är i en fängelsecell. Där vi talar ut att de ska ut ifrån dessa andliga fängelseceller och fysiska i namnet Jesus. Tack Herre för att du är och alltid kommer förbli vår Jehova Nissi, vårt seger var ner Herre. Herre tack att du är Jehova Rachi, Herren vår Herde. Mig ska inget fattas. Tack att när vi gör dig till vår Herde ska ingenting fattas. Och vi ber att Sverige ska göra dig till sin Herde. Vi proklamerar idag i andevärlden. Sverige vänd om till din Herde och vårdare. Svensk kristenhet vänd om, inte till programmen utan till din Herde och vårdare. Och till Herrens röst i Jesu namn. Amen. Halleluja. Herre, vi kan också läsa i Jesaja kapitel 9 att du är också fridsförste. Du är också underbar i råd, Herre. Tackar dig för att du är vår fridsförste personligen. Du är församlingarnas fridsförste. men du är också Stockholms, och Malmö och alla städers fridsförste i det här landet, Herre. Vi tackar dig för att du låter oss också få uppleva att du är en Gud som är underbar i råd, Herre. Vi prisar dig för det. Herre, tack att du är väldigt Gud, Herre. Och Vi bara proklamerar att du är en stor och mäktig Gud och vi ber att du ska uppenbara dig själv den här kvällen, Herre, över Sverige. Herre. Till och med mitt i natten herre, av den här nationaldagen, kvällen. Och Vi har proklamerat att du är en väldig Gud och vi säger till den som är i trång och mål. det finns en Gud som är väldig att bryta upp kedjorna i Jesu namn. Herre, du är också en evig Fader som vi också kan läsa i Jesaja 9. Ingen kan ens döda dig, Herre. Du har uppstått ifrån graven, Amen. Jesus. Vi tackar och prisar dig. att du, du finns, Herre Jesus, för evigt och kommer alltid att finnas. Du är början och slutet, Herre. Du är Alfa och omega. Vi prisar dig för det, Gud, att du är en evig Fader. Vi talar ut det också över Sverige, Herre, att du är en evig Fader för den här nationen. Herre, vi tackar dig nu för alla de namn som finns i Bibeln på dig, Herre. Vi ber om uppenbarelse för Kristi kropp, att de ska få lära känna dig, Herre. Oh, vi bara tackar att du heter Jehova Guamolle. Den Gud som upprättar och betalar tillbaka vad fienden har stulit. Tacka det är ditt namn. Att du är den som upprättar, Herre. Halleluja. Ska du bara tacka honom där du är just nu och bara jubla lite inför honom. Och bara gläd ditt hjärta i Jesu namn. Och vi ska lyssna på en sång nu. En sång och en bön för Sverige med Marie och Anders. Så bara gläd dig nu i Jesu namn när du hör den här lovsången. Gud. Han kommer med vinst och seger idag i Jesu namn. Ja, fantastiskt. Då sitter jag här med Caroline Videll som är familje och barnpastor i församlingen New Life i Stockholm. Och hon har varit med i många år när det gäller att stödja barn och familjer. Och Caroline, så här i studenttider och mycket som händer och, och så där, och vad möter du när det gäller föräldrar, kristna föräldrar idag? Vad, vad finns det för utmaningar som vi kan be för här idag? Mm. Eh, det jag ser är ju... Jag tror många ser fram emot semester och ledighet å ena sidan. Mm. Å andra sidan så är det ju så att ett vardagsmönster är ganska skönt att ha, för då vet vi vad som händer och vi går till jobb och barnen är på förskola. Och nu kommer det andra tider när man ska vara väldigt intensiv med varandra som familjer. Det. Och det kan nog vara lite påfrestande för många. Det, det, det vet jag och det hör jag och förstår att det kan bli. Även om man gläds att få vara som familj så finns det nog mycket utmaningar i det. Och så tänker du säger studenten. Många av de här ungdomarna som nu tar studenten och ska ut i livet. Det är inte alla som är klara med vad de ska ta vägen och göra. Och det finns så mycket som vill pocka på. Ja. och ta uppmärksamheten från både barn och unga idag. Så att Hitta rätt väg, liksom, hitta rätt spår i livet. Det är nog många frågor som finns där. Jag såg i, i tidningen Dagens Nyheter, så var det på ledarsidan där, så var det en, en kvinna som skrev att nu är studenter och nu liksom går ut i skolan och vi som föräldrar behöver också ställa upp och, och behöver varna och vägleda. Mm. Och hon beskriver både med droger och annat och såna här saker. Och, hur tycker du, om man tänker svenska föräldrar kontra kanske folk från andra kulturer? Är det någon skillnad där? Vad kan vi be för där? Ja, just det. Vad kan vi be för det? Ja, det är en intressant fråga. Ibland kan jag uppleva att, att många av mina vänner som jag känner som kommer från andra kulturer, liksom, det är så självklart där att, att Jesus liksom finns med. På ett, liksom, ja, men han finns där och de är lite på om det. Ibland tror jag många svenska föräldrar, jag säger inte alla, men det finns ju som, som nej, men de som lite grann... Man påverkas lite av... Man påverkas nog av samhället. Det gör vi alla på olika sätt. Och ibland kan det bli att ska inte påverka mitt barn för mycket, eller mitt barn ska få välja och så vidare. Och jag tror att ibland vi, jag har jag lärt mig mycket av, av andra kulturer. Att liksom, nej, men vi går till, som familj till kyrkan på söndagen. Vi, vi går gemensamt gemensam trupp. Det här är viktigt för oss och det ingår i vår kultur. Det ingår att vi gör det och det har lite grann mattats av, kan jag uppleva. Mycket ibland tror jag det finns ett sådant skede bland svenska föräldrar. Liksom. Det är mycket det här man ska välja och Just det. själv och sådant. Mm. Kan vi inte leda oss i bön för det här? Det är mm. jätteviktigt i de här tiderna. Var ja. med du också där som är med och lyssnar nu. och i Jesu namn så mm. är vi för det här. Ja, här är jag bara tacka dig först och främst för att du, Jesus, är vägen, sanningen och livet. Och jag tackar dig, Jesus, för att du är barnens vän. <laughs> jag tackar dig för att du älskar Älska barnen och ungdomarna och du vill att de ska komma till dig först av allt. Och vi vet Jesus att det finns så många vägar i vårt samhälle som vill dra barnen bort ifrån dig. Men tillsammans ikväll vill vi stå ja. som enade i, i, liksom i bönen om att du Jesus, ja. du, Jesus, ska vara den väg som våra barn och unga väljer. Så jag vill bara proklamera dig, Jesus, in i familjers liv. Jag vill proklamera ditt namn, Jesus, in i barnens liv, Herre. Ja. Att allt det som de under den här terminen har hört i söndagsskola och om dig, Jesus, ska få liksom stanna kvar i deras hjärtan. Det ska få bli god frukt i barnens hjärta, Herre. Och jag ber för familjer som kämpar, som på olika sätt har, har, har haft det tufft under det här, det här året. på olika sätt då. Som på olika sätt ja, har utmaningar i sina familjer. Jesus, kom med ditt ljus. Kom och lys in i deras ljus, herre, Och ge hopp, ge glädje. För ditt ord säger att du är livet. Du vill ge kraft och styrka. Jag bara tackar dig Jesus för ungdomar idag, herre, som står i olika vägskäl nu. Herre. Du Jesus, vägled dem. Ja. Vägled dem och sänd kristna människor i deras väg, som liksom får, får hjälpa och stötta upp dem och säga, kom, gå den här vägen. Det här ger liv, det här ger dig liksom hjälp i livet. Mm. Ja, jag är så tacksam till dig, Jesus, för att du, Herre, du hör när vi ber till dig. Ja. Och du har sagt att familjen är en viktig pelare i vårt samhälle. Och Därför så förstår vi ja. att det är ett krig i andevärlden om familjer och barn. Så Tillsammans bara säger vi återigen Jesus. Du har familjerna i din hand. Du har barnen i din hand. Du har ungdomsvärlden i din hand. Jag tackar dig för alla goda krafter som, som kämpar för att familjer och barn och unga ska må bra. Tack för, för äktenskapsförmedlingar, Herre, som vill liv, som vill upprätta äktenskap. Tack, du för själavårdare som jobbar för att barn och unga ska få hjälp, Herre. Tack, herre, för, för olika eh, initiativ att lära barn och unga att be, Herre. Ja. Tack Gud, att det ger frukt, att det ger liv. Tack att du hör bön. Tack Tackar dig för det Jesus. Tack Jesus. Mm. Det här med, med Jesus. pappor också, jag tänker det hur flera sådana här forskningar visar att, att när man inte har en pappa på plats så är det lätt att man går ut i gäng och kriminalitet och sådana saker. Och det finns massor med studier på det här. Mm. Och, eh, hur ska vi be för unga killar, mm. tänker jag? Att de ska få tag på Jesus. Mm i de här sammanhangen. Vad, vad tänker du om det som familjepastor? Då? Jag tänker ibland att vi behöver så många förebilder, mm. kristna förebilder. Ibland kan det vara så att ja, ni som familj ni sköter det och de tar hand om det. Men jag vill liksom uppmuntra människor i församlingar ja. att du kan vara en andlig pappa för någon. Du kan vara en andlig mamma för någon eller en andlig farmor eller mormor. Alltså, du är aldrig för gammal för att hjälpa en familj. Liksom. Mm. Det tar aldrig slut. Och där tycker jag är en bön att Gud kalla, sänd de här andliga fäderna att komma och hjälpa unga. Och vi har ju haft också i Sverige socialismen i, i så många år där, där man har sagt att staten hjälper dig. Mm. Så, så gå inte till din familj eller du ska klara dig själv. Vi är ganska unika i världen med det här. Man tittar på andra länder så, nej men det är familjen, vi stöder varandra och det är liksom ingen, ingen mm. frågetecken. Nej. Och, och, och jag tänker vi ska be det också, att den här individualismen som gör att det bryter sönder familjen. Så, så var med du också där framför kameran nu så ber vi tillsammans för det här. Mm. Jesus, jag ber nu för den här individualismen mm. som är väldigt unik i Sverige, Herre. Tack för den styrka som finns i den, men mm. framförallt den baksida vill vi be för nu. Vi vill be, Fader, att familjer skulle våga säga någonting till varandra. De skulle våga stå upp för varandra. Mm. Mm. Vi ber för de här andliga fäderna och mödrarna som kanske inte vågar säga någonting till ett barn eller stöder dem för att nej men det ska ju de klara sig själva. Mm. Herre, vi bryter den här rädslans kultur i församlingen. Mm. Och vi ber om ett, ett hjärta som kommer fram, där man bara omfamnar med kärlek, Herre. Mm. Vi ber om handling de här dagarna nu fram till sommarlovet och under sommaren. Vi ber om kreativitet, mm. Fader. Och vi lyfter också de här unga killarna, Gud. Mm. Vi ber om Förebilder, herre, mentorer på mm. ett underbart sätt, herre, mm. i Jesu namn. Herre. Mm. Caroline Ledås. Jag vill också dig. tacka dig, Herre, för för människor som har kommit till vårt land, från andra länder som har familjen som en mittpunkt, som har familjen som en central sak. Att där hjälps vi åt, där stödjer vi varandra. Jag vill, jag vill tacka dig för den inspiration som de får ge oss för att de får visa oss ett nytt sätt att vara familj på, Herre. Jag vill bara tacka dig för att du vill välsignar de familjerna som kommer in i vårt land också med en brinnande kristen tro som får liksom smitta av sig på oss, Herre ja. till att liksom ha Jesus centralt i våra familjer, att proklamera Jesus över våra barn, över våra liv och i våra församlingar. Jag bara tackar dig för det. I Jesu namn. Amen. I Jesu namn har vi bett. Yeah. Och nu ska vi få ta del av Fredrik Krona som är en huvudledare inom pingströrelsen. Han finns i Kalmar, Lorenzberg kyrkan som pastor där. Han har fått ett ord ifrån Herren och vi ska ta del av det ordet nu med spänning. Och Fredrik skriver också regelbundet i Världen idag bland annat. Eh, fantastiska böne, eh, journaler som han skriver. Så ta del av det här ordet som han har fått ifrån Herren nu i Jesu namn. Ja, men tack Patrik och jag vill också säga tack för inbjudan att komma hit. Det är en, jag känner en sån glädje över att vara här, en sån glädje över att vi får göra detta Tillsammans, det är vilat Guds välbehag över det som Gud gör nu, upplever jag, av Andens enhet som är så viktig för vårt land. Men jag vill börja med, med egentligen när jag började be efter salmerna. Använde dem som, som del i min, i min bön, när jag gick in i bön för ett par år sedan och nu i slutet av förra året så så var det som att Herren ledde mig, när jag var i bön, var det som att Herren ledde Herren mig till en psalm. Och ju mer jag läste och bad igenom det så blev det bara som Guds överbevisning i mitt hjärta. Och jag, det blev så tydligt. Det här är verkligen någonting för oss. Det här är ett ord till... Jag upplevde att det var ett ord till Sverige i denna tid. Så följ med mig till psalm 107. Och vi börjar i den tionde versen. De satt i mörker och dödsskugga, fångna i nöd och i bojor av järn. För de hade trotsat Guds ord och föraktat den Högstes råd. Han ödmjukade deras hjärtan med lidande. De föll och ingen hjälpare fanns. Men de ropade till Herren i sin nöd, och han frälste dem ur deras svårigheter. Han förde dem ut ur mörker och dödsskugga, han slet sönder deras bojor. De ska tacka Herren för hans nåd och hans under mot människors barn för han krossade portar av koppar och knäckte bommar av järn. De blev dåra genom sitt uppror och fick lida för sina synder. De kände avsky för all mat och närmade sig dödens portar, men de ropade till Herren i sin nöd och han frälste dem ur deras svårigheter. Han sände sitt ord och botade dem och räddade dem från undergång. Jag kände verkligen hur det här ordet talade någonting av det som kanske du och många med mig känner som på något sätt stämmer väldigt många. Det har många anknytningspunkter till det som sker i Sverige idag. Mörker som ju är liksom hopplöshet och förvirring dödsskugga, när det är hopplöshet, fångna i nöd. Det är alltså någonting som tar vår frihet, som krymper. Bojor, ja men det tar också vår frihet och det hindrar oss att kunna gå och göra det som vi egentligen vill. Men vad var, vad var det som hade satt dem i den situationen? Jo, de hade trotsat Guds ord och föraktat den Högstes råd. Det hade alltså med Guds ord att göra. Och i förlängningen, som vi också har varit inne på, inte bara hans ord, utan det är ju Gud själv. Vi kan inte skilja Guds ord och Gud ifrån varandra. De är ett. Folket hade hamnat i en återvändsgränd av mörker, fångenskap, svårigheter och bindningar därför att man hade trotsat Guds ord. Och sen går det ett steg till och föraktat den högstes ord. Det där tar ju temperaturen på våra attityder, det som finns i hjärtat Gud ser alltså när vi läser hans ord och kommer till stycken där vi tänker, mm, hur ska vi komma förbi det här? Hur kan vi laborera? Jag önskar att det inte stod där. Gud ser det. Och det berör Guds hjärta. Men, det som är det hoppfulla i detta det är att de ropade till Herren i sin nöd. Och han frälste dem ur deras svårigheter. Och det här är också ett ord som jag tänker ska följa med den första delen. Det ska följa med. De ropade till Herren i sin nöd och han frälste dem ur deras svårigheter. Det var inte de själva. Det var ingen tanke i det. Han frälste dem ur deras svårigheter. Och han förde dem ut ur mörker och dödsskugga och slet sönder deras bojor av järn. Och vad gör de? Vad gör vi? De ska tacka Herren för hans nåd och hans under mot människors barn, för han krossade portar av koppar och han knäckte bommar av järn. Och sen står det i vers 20, han sände sitt ord och botade dem och räddade dem ifrån undergång. Jag tänker det finns några delar i detta som jag vill ta med oss i bön. i. Men innan det så vill jag bara säga, Alltså Det är som att man, när man följer detta så kan man se hur de fastnade. Det var mörker, det var hopplöshet, det var svårigheter, vilsenhet. Gud var väldigt tydlig och säger, det är för att ni har trotsat mitt ord som allt detta händer. Och för att ni föraktar mina råd, mitt ord, ni föraktade. Men de ropade till Herren och han frälste dem och tog dem igenom allt. Och sen är det som han säger, låt oss börja om igen. Jag har hört ett rop. Låt oss ta det en gång till. Nu sänder jag mitt ord ännu en gång. Felet var att ni hade trotsat det och föraktat det. Men nu så är jag villig att sända mitt ord på nytt. Och botade dem och räddade dem från undergång. Alltså, när vi går ifrån Guds ord, då är det en säker undergång. Men han sände sitt ord och räddade dem ifrån undergång. Jag tänker för, för oss här och nu, en av de punkterna som jag vill ta med i bön för, det är ödmjukhet och förkrosselse. För någonstans börjar det där, när Gud vill leda oss in i en djupare relation med honom. När den ska fördjupas då går det genom ödmjukhet och förkrosselse. Herre, jag ber att du Herre, ska leda oss in i denna ton, in i din närhet, nära ditt hjärta. Förlåt oss vårt högmod när vi tror att vi kan diktera vad som är sant i ditt ord. När vi tror att vi har rätten att överpröva eller att kunna tala om vad som gäller idag och inte. Förlåt oss, Herre. Hör vår bön idag och för oss fram, Herre. In i den fördjupade gemenskapen med dig själv, Fader. Först. Vi vill inte bara att du ska ta oss ur den svåra situationen. Gud, vi vänder om med våra hjärtan och säger vi kommer till dig, Herre. Vi vill ha dig. Förlåt oss vårt högmod. Herre, lägg märke till vår ödmjukhet och förkrosselse inför dig. Det är du som är Gud och vi älskar dig. Och jag ber också utifrån detta ord om en förnyad tro och uppenbarelse när det gäller ditt ord. Herre, jag ber att du skall föröka vår tro. Vi behöver inte någonting mer. Hjälp oss att se, Fader, att vi behöver inget mer. Vi har fått ditt ord. Utan det är när vi tror på ditt ord att du är den du säger att du är. När det var du som förde dem ut ur mörker. Det var du som slet sönder bojorna. Det var du som frälst ur svårigheter. Herre, det finns ingen hjälpare utom du, Gud. Och jag ber att du ska hjälpa oss att se det, öppna våra ögon så att vi tror ditt ord, att vi går med ditt ord, Herre. Att vi lever av ditt ord. Du har sagt att min rättfärdige ska leva av tro. Låt det ske, Herre. Öppna våra ögon, öppna våra hjärtan så att vi i tro kan ta emot allt som står skrivet. Och så ber jag också att du ska komma med, i denna tro, komma med en ny frimodighet över ditt folk och din kyrka. Efter denna förkrosselse och ödmjukhet, efter den fördjupade relationen med dig, efter den förnyade tron, Herre, så ber jag om en frimodighetens Ande över ditt folk i Sverige. Där vi reser oss upp, inte i vår egen kraft, utan tar dina ord och säger gå i denna din kraft som inte är vår egen utan din. Herre, jag ber att du ska ge oss mer av Davids hjärta. Som kan resa sig upp och säga till mörkret att du kommer emot mig med svärd, spjut och lans. Men jag går emot dig i Herren Sebaots namn, den högste. Han som är i oss är större än den som är i världen. Herre, fyll oss med förnyad frimodighet i den helige Ande. I Jesu namn. Amen. Och nu kommer Anders och Marie och leder oss in fortsatt i lovsång. Så var med och var bedjande i din Ande. Sverige ska få se Guds härlighet. Nu har jag Nohadra Heidou med mig här igen och vi ska prata om skolans värld. Nohadra, berätta lite grann vad vad möter ungdomar där ute idag? Jag, menar, jag vet ju när jag gick i skolan, det var någonting. Men vad möter ungdomar och hur kan vi be för dem? Mm. Ja, det är väldigt mycket press i skolan. Eh, Plugg. Det är väldigt mycket prestationsångest. När jag gick i skolan, eh, jag är 92, jag är född 92, eh, då hade vi ju G, VG och MVG. Idag får de ju ha de har ju A till F. Eh, så det ställs mycket högre krav på, på eleverna, ungdomarna. Sen är det vänner och de som är troende ska ju också liksom gå ut och vara ljus för Herren i sina skolor. Så väldigt många kan känna mycket press. Sen så är det också en period då man är kanske lite mer kan man säga, rebellisk och eh, testar på nya grejer. Och det är tyvärr mycket alkohol ibland, Och fest och droger. Och, ja. Grupptryck, förstår jag. Mm. Ni har en hel del material och sådant. Ni tränar ju ungdomar också. Visa någonting och berätta något ja. om vad ni gör. Och så. Vi har haft en kampanj som började redan med våra kollegor i Tyskland. Så vi tänkte att vi ska hoppa på det här tåget också som kallas för Hype Jesus. Det är många församlingar, ungdomsgrupper som har varit med. Så man kan beställa en sån här t-shirt via shinesverige.se snedstreck Hype Jesus. Så då kan man beställa en sån här t-shirt till sig själv eller hela sin ungdomsgrupp och ha på sig dem i sin skola. Just det, härligt. Mm. Och det här med the Four som du nämnde tidigare också. Ja, öppna det samtal och sådana saker? och Man frågar vad det är för ja. fyra symboler? Liksom. Jag har ett kort vittnesbörd av en ungdom faktiskt i, i Schweiz, tror jag det var, eh, som hade haft sitt armband, du får armband och Det var ingen som hade frågat vad det betyder eller fått dela med sig av det. Men sen till slut så kände personen att Nej, men nu ska jag be att heliga Ande ska få någon att och fråga. Så då la personen sin hand på armbandet och sa ”Gud, idag ber jag att någon i min skola ska fråga mig”. Och då öppnade det upp ett samtal faktiskt. Oh. Och jag har själv testat det när jag fick höra vittnen. Jag tänkte ”gick det för den personen ska jag också testa”. <laughs> och det, det skedde faktiskt. Så Gud ja. gör sin grej. <laughs> men, men låt oss be. Led oss i bön och mm. för ungdomar i skolan och avslutningarna nu här och sådana här saker. Mm. Herre, vi tackar dig och vi prisar dig. Vi tackar dig för varje ungdom, Herre. Alla ungdomar över hela Sverige som är 13 till 19 år, Herre. Jag tackar dig för att du ser de här unga människorna, Herre. Jag tackar dig för att du inte ser till deras ålder, Herre, utan du har kallat var och en av dem vid namn, Herre. Varje hårstrå på deras huvuden är räknade, Herre. Jag ber att de ska få känna sig sedda av dig, Herre. Alla ungdomar som frågar om det verkligen finns en Gud. Vi bara ber att du ska uppenbara dig för varje ungdom, Herre. De ungdom Ungdomar som upplever att de har hamnat i depression, i total mörker, hopplöshet, Herre, så ber vi just nu att de ska få uppleva din frid och ditt ljus, Herre, för ljuset har inte Mörkret har inte övervunnit ljuset, Herre Jesus. Vi tackar dig för det, Fader. Och jag prisar dig också, Herre Jesus, för att du inte har gett de frälsta ungdomarna modlöshetens ande, utan du har gett dem kraftens, kärlekens och självbehärskningens ande, Herre. Vi ber att de ska inte skämmas för evangeliet om dig, Herre Jesus. Vi ber om frimodighet över dem och i kraft av din heliga Ande att de ska våga dela med sig av sin tro. Få se också dina tecken och under när de gör det, här. Att du bekräftar ditt ord där ungdomar går fram, Herre och nämner dig, Jesus. Vi tackar dig för det, här. Vi ber om Jesu blodsbeskydd över Sveriges ungdomsrörelse. Vi ber om Jesu blodsbeskydd över varje ledare, ungdomsledare, ungdomspastor, Herre, som står i tjänst i ditt rike och träffar de här ungdomarna, Herre Jesus. Jesu Kristi namn. Ja, Herre. är vi ber nu också inför studenten. och och där folk ska gå in i sommarlov och sådana här saker och kanske lite mindre i skolan just nu. här är vi ber dem blodets beskyddare mm. Vi ber att du ger dem en, en styrka att säga nej till saker, även om det, de kanske blir som ufon ibland, att de blir helt utanför. Mm. här är vi ber om mentorer och fäder och mm. mödrar och, och, och andra andliga vänner och ledare som ställer sig bakom. Och vi ber om aktivitet, Fader. Praktisk kristendom. Mm. Vi ber om praktiska frågor. Också, att de kan ställa frågor till alla ungdomarna. Kristna ungdomar, Fader. Och vi ber också för de ungdomar som har börjat gått in på världens väg och felaktig väg för att passa in. Fader, vi ber att du ska skaka det här de här dagarna innan studenten och, och innan avslutningar. Vi ber att du skakar det. Låt det komma upp i ljuset, Fader. Både för föräldrar, för syskon, och för, för släktingar och för vänner. Herre, genom din kärlek så ber jag, tänd lampan Gud att avslöja beroenden och annat som finns där, som har gjorts, gjorts i mörkret, här. Vi kallar tillbaka svenska ungdomar och andra för kulturer i Jesu namn, Herre. Vi kallar tillbaka dem, här och vi ber om fäder och mödrar i Jesu namn, här. Ska du be någonting också för ungdomar att bli tränade? Mm. Många gånger så går de på coola ungdomsmöten och så, mm. och så kanske man inte vet ändå hur man gör vidare. Mm. Men, men vad ska vi be för någonting? Ja. Eh, vi, vi behöver också be specifikt för, som, som du bad nyss, andliga ledare eh, som tar tag i det här. Men det finns ju också mycket material som Guds folk har eh, bringat fram, eh, men också ordet Bibeln. Amen. Att de ska själva kunna ta tag i ordet. och Det är inte alltid de kommer ha mamma och pappa där eller sina ledare. Kunna stå själva. Så få in lärjungaträningen igen. Jättebra. är vi ber specifikt att många Paulusar ska resa sig upp, Herre. Det står i andra Timoteusbrevet, men även första, Herre, där Paulus börjar sitt brev och han skriver redan i början. Till Timoteus, mitt älskade barn i tron. Herre, vi ber att det ska resa sig upp många Paulusar som tar hand om Timoteus ungdomar, Herre Jesus. Jesus. Jag tackar dig för det, Fader. Och Vi bara ber att ungdomar ska verkligen bli dina lärjungar, Herre. De ska inte bara sitta i en kyrkobänk, Herre, utan de ska verkligen bli dina lärjungar och gå ut här och göra missionen, här som du har kallat dem att göra, här och göra fler lärjungar, Jesus. Vi ber om det, Herre. Vi prisar dig för att du är deras ledare, Herre. Du är deras mästare. Att de ska få lära sig av dig. De ska lära sig att höra din röst, Herre. Uppleva hur du leder dem också genom ditt ord, Herre, genom din Ande. Be om det för varje ungdom. De ska få växa i sina andliga gåvor och sina naturliga talanger, Herre. De ska få komma till användning, här i Jesus. Ja, Herre, halleluja. Jesu namn. Ja, herre vi ber om en, en, en vägledning, hur man läser Bibeln. Herre. Vi ber om föredömen som praktiskt Hjälper ungdomar att komma in i ordet, Herre. In i anden, Herre. In i ordet, Herre. In i bönen, Herre. Och ut i världen och predika evangelium, Herre. Vi ber om sanna lärjungatränare, Herre. Vi ber för din församling i Sverige. Att vi ska få en ny vision för träning. Där man gör andra lärjungar istället för coola möten. Herre, förlåt oss när vi har syndat på det sättet, Herre. Och inte tränat lärjungar. Herre. herre, vi ber att hjälp dem att få andedopet, Herre. Mm. Att de får en egen liksom, hjälpare på insidan. Vi ber om att många ska bli andedöpta den här sommaren, Fader. Mm. Oh, vi ber att många ska få igång sitt mm. böneliv och börja be med någon ungdom, Herre. Fader, vi välsignar dem nu. I Jesu mäktiga namn. Amen. Ska du be en avslutande bön, no hadra mm. för svenska ungdomar i Sverige? Mm. Herre, vi, vi läser också i psalm 119, vers 9–11. Hur ska en ung kunna hålla sitt liv rent? Herre? Och det är Genom att de ska följa ditt ord herre, och älska ditt ord. Begrunda din undervisning dag och natt. Herre. Så Vi ber att ungdomar ska verkligen begrunda ditt ord dag och natt. Herre. Att de ska älska att umgås med dig herre, och få vara där ute och vara ljus. Herre Jesus. Vi ber om det, Fader, att orättfärdiga bojor också ska brytas över de här ungdomarna. Herre. Jag tackar dig för att de ska välja din väg, Herre, och inte fiendens väg. I Jesu namn. Halleluja. Nu ska vi få lyssna på en sång som heter, handlar om Guds härlighet, med Maria och Anders. Och jag, jag tänker, kan inte du stå upp och bara be för ungdomar i din närhet? Kanske be för någon skola där du är. Så Nu lyssnar vi på den här sången och så gör vi det till en bönesång om Guds härlighet över en ung generation i Sverige. Varsågoda. Ja, där hade vi alltså Hope for this nation. Vårt land ska bli helig mark. En fantastisk proklamation över vårt land. En profetisk sång som de har skrivit. Jag ser att det är många som är med oss den här kvällen och skriver från olika delar av Sverige. Falköping är med, Kalmar är med, Mariestad, Värmland, Slottsbron, Pålsboda, Göteborg, Linköping, Oskarshamn, Norrköping, Edsbyn, Hälsingland. Visby. Vi, ja, det fortsätter. Det är så kul att ni är med och vi står tillsammans i bön och jag har fått glädjen att ha Eva Bark här som har flygit ända från Gotland. Gotland. Ja, ja, vad härligt. Ja. Du är ju med i ledningen för Sverigebönen mm. och du har också varit engagerad i Almedagsbönen en del. Mm. Har du varit ute någonting idag och lett något initiativ? Ja, idag ja. har vi såklart haft nationaldagsbön på Gotland. Ja. Eh, I Hemse var det på förmiddagen, men det jag var med på var i Visby. Mm. Då var vi faktiskt vi, i Almedalen, Jalla. och Almedalsscenen. Där politikerna kommer att stå om några veckor. Det kändes väldigt gott att få stå där i förväg och be landet och få vara makthavare i ja. framtiden. Och Det är precis det vi ska be för också och ja. prata lite om. Mm. Och, eh, vi ska börja med ett bibelord som verkligen talar om det här. Mm. Yes, ja. för här, när, vi, när man ska be för makthavare, då står vi ju verkligen på stadig grund ja. i Bibeln, i Guds ord. Eh, I Första Timoteusbrevet 2, eh, de första verserna, så står det Först av allt uppmanar jag till bön och åkallan, förbön och tacksägelse för alla människor för kungar och alla i ledande ställning, så att vi kan få ett lugnt och stilla liv, på allt sätt gudfruktigt och värdigt. Sådant är rätt och behagar Gud, vår Frälsare, som vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Mm. Mm. Ja. Så att det, det är ja. ett stort ämne. Och Det kan kännas svårt kanske ibland att veta hur man ska be för överheten. Mm. Men det står att vi ska tacka Gud för var och en. Ja. Och Guds vilja är att var och en också ska få möta honom. Ja. Det frälst. Men bara så här, hur skulle du säga att, att vi ska be liksom, för överheten, förutom det som står här? Ja, men alltså... Dels så är det lite svårare kanske för oss att lyfta blicken och titta på de här större perspektiven. Det är lätt att vi bara ber för oss själva, våra närmaste och så. Men det är en sån stark uppmaning här i Guds ord att vi ska be för all överhet. Mm. Och då är det ju... Gud skriver, säger det här till oss för att det gör verklig skillnad. Mm. Och det är det vi måste förstå. Det är en prioritet här. Först av allt står det mm. att vi ska be för överheten. Och jag tror att här behöver vi ställa oss i position. Mm. Och vi får hjälpa varandra därför att det är ofta på lång sikt. Mm. Det är långsiktiga processer. Fienden är långsiktig i det han håller på med mm. och därför behöver vi också vara uthålliga. Precis. Alltså sekulariseringen i Sverige det har pågått medvetet som en strategi sedan 60-talet, mm. när skolorna eh, gick in i, i, i ett, ett, liksom med Östtyskland som förebild. Ja. Ja. Att staten ska vara... Ja, som... man, där. där tog man inte bort biblarna från de kristna. Där fick de ha möten, men de satsade på ungdomarna mm. och gav ett sekulärt alternativ till konfirmation. Mm. Och så jobbade man sig framåt. Och Det var den modellen som Sverige tog när man satte igång skol... Sakta men säkert av kristna, ja. utan att det märks på en ja. gång. Men, men det kan vi se idag. Ja, precis. Och den processen fortsätter också kan vi se. På yes. olika sätt. Ja, verkligen, och därför behöver vi vara uthålliga. Mm. Vi behöver vara uthålliga och vi ha strategi från himlen. Vi ska inte ja. springa efter och släcka eldar som fienden tänder. Nej. Det är inte vad Vi önskar. Vi vill ju verkligen att vi ska få eh, ta initiativet att vi ska höra att vi ska få Guds strategi. Mm. En annan sak jag tror är väldigt viktigt också Vi ska be nu för överheten. Men det är också att vi ber för den överhet vi har just nu. Mm. Inte för den vi skulle önska att vi hade haft. Det kan vi be för framåt. Men vi ska be för dem vi har, det så det står här. Ja. Tacka för och be för. Överheten när det här skrevs, när Paulus skrev det här, det var Nero, det var kejsar Nero, det var inte Guds bästa barn. Just det. Och så uppmanar Paulus, du kan tacka för honom, du ska be för honom. Ja, det är radikalt. Ja. Ja. ja, eller hur? Så att vi ska be, inte glömma bort att be för dem vi har. Mm. Just nu, så jag tänker vi kanske ska börja med det. Ja, vi gör det. Mm. Ja, Åh ja. oh, Fader. Nu är vi här inför dig för att göra det här som du har bett oss att prioritera. Att be för överheten. Att be för de som har makt och de som har position och inflytande, Fader. Och just nu så lyfter vi upp vår regering i det här landet. Vi lyfter upp Magdalena Andersson inför dig, Fader. Vi lyfter upp henne. Du tackar dig för henne, för att du älskar henne. Du har dött för henne. Och Fader, vi vill välsigna henne i hennes uppgift. Som delar av ditt folk Så vi vill väl välsigna Magdalena Andersson. I Jesu namn, vi ber om viset för henne. Vi ber att du ska styra hennes tankar som vattenbäckar, Fader. Och, och, och hela regeringen just nu i det här läget när, när det står och darrar. Eventuell regeringskris. Fader, vi ber om vishet för alla i riksdag och regering just nu. Vi ber för sommaren som ligger framför. Vi ber för valrörelsen. Fader, vi ber om, om, om att det ska vara en sansad valrörelse är sanning och äkta engagemang ska komma fram och att man inte bara ska kasta paj på varandra. Fader, Fader, Fader Gud. och Vi ber också för de här förhandlingarna som pågår just nu inför ett eventuellt NATO-medlemskap eller inför det medlemskap som Sverige har sökt om. För vi ber om vishet. Vi ber om vishet, rätt personer in i de samtalen Fader, det begär vi av dig. Vi ber dig Fader, att människor ska, ska, som, som har öra på andra sidan förhandlingsbordet ska få tala Fader, ska få ge sitt input Fader. Vi ber dig Fader om dina vägar, om dina vägar Fader, i Jesu namn. Vi välsignar överheten vi har i vårt land just nu. I Jesu namn, ge dem vishet. Led deras vägar, Jesus. Jesus, vi ber också för, för det här valet som kommer, Gud. Jag bara ber om rätt människor på rätt plats i rätt tid, Gud. Jag tackar dig för att du sänder de människor som du har utvalt för den här tiden, Gud, in i olika positioner, i kommuner, i riksdag, i regering. I Jesu namn så bara ber vi om det, om rättfärdighet, att rättfärdighet ska råda i landet. Ditt rike ska bryta fram på olika områden, Gud. Böner som vi har bett under lång tid, Gud. Jag bara ber att vi ska få se bönesvar, Gud. Jag bara att tacka dig för att du avsätter personer som ska avsättas, du tillsätter ja. personer som ska tillsättas ja. i rätt tid. och Vi ber också att mörkret ska avslöjas Gud. Där det förgår fusk eller där det är saker som inte är rättfärdigt, så bara ber vi att ditt ljus ska avslöja det. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. för Jesus. Mm. Och jag, jag ska också vilja be ihop med oss att vi som kristna ska ta den här platsen som Gud har bett oss om att prioritera mm. i att be för överheten. Mm. Så, ja, men, men ska vi göra det? Ja. Åh, Fader, du har bett oss om att be för överheten. Du har bett oss om att be för våra makthavare. Och, och Fader, vi vill ta den position du vill att vi ska ta. Du bad oss att be. Kom med ditt rike, ske din vilja så som i himlen så och på jorden. Så Fader, vi ber dig. Vi ber dig i Jesu namn om att vi ska kunna göra det som du har undervisat oss om. Jag ber att du lägger speciellt politiker, någon ledare, någon makthavare på vårt hjärta. Så vi kan be för att du får oss samman med andra i vår stad. Så vi kan be tillsammans för de som har makt, för de som bestämmer Fader. Vi ber dig Fader om att du ska lära oss att be, Därför att vi tror att har du bett oss om det här så gör det skillnad om vi gör det, Fader. Så vi överlåter oss och, och, till, att, till att vara läraktiga på det här området, Fader. Vi vill gå ihop med dig. Vi vill samarbeta med dig i den här tiden. I Jesu namn. Amen. Amen. Mm. Amen. Amen. Då ska vi lämna över till Jan Blom som kommer att ta upp en kollekt här till Sverigebönen. Vilken härlig kväll vi har. Man, vi som är i studion här känner verkligen den helige Andes närvaro. Det är så härligt att be tillsammans med er alla. Eh, vi ska ta upp en kollekt här ikväll och den går till Sverigebönen. Sverigebönen är ett eh, bönenätverk, en sån, ett sånt viktigt redskap för bön för Sverige. Eh, för de här sju pelarna som du hörde Patrik tala om tidigare. Det är ett, ett bönenätverk som uppmuntrar till förbön, som motiverar och inspirerar eh, till förbön och just det som jag delade tidigare också, att stå upp på muren och kliva in i förbönstjänsten. Så är eh, frimodig här ikväll när jag tar upp den här kollekten. Låt oss ge en riktigt rejäl gåva eh, till det här bönenätverket så att det kan fortsätta utvecklas och, och stå starkt kvar i sin i sin tjänst för Herren, alla de som arbetar med detta, alla de som på olika sätt tjänar i detta, så, så att det kan fortsätta att växa och utvecklas. Så, eh, då ger du via Swish och eh, det finns ett Swish-nummer som kommer upp på skärmen. Så bara tar du upp din telefon eller din iPad eller vad du ger ifrån. Så ger du en gåva och gåvan går som sagt var in i Sverigebönen ikväll. Så Gud välsigne dig och tack för din gåva. Och under tiden vi, vi ger här så eh, kommer vi lyssna på lite mer lovsång. Så Gud välsigne dig nu när du ger. Amen. Tack för den sången. Nu sitter jag här med två nya gäster i studion och det är Tobias och Redjet Mannehed från Uppsala. Och, eh, vi ska gå in i temat nu och be för skördearbetare. Eh, Jesus sa ju det att eh, ni säger fyra månader till skörd, men jag säger det, säger Jesus, att skörden är mogen redan nu. Så det fanns en diskrepans där vad människor sa och vad Jesus sa. Och Vi ska be att vi kommer närmare eh, vad han säger och förståelse att ta steg också i den här sista tiden. Så jag vänder mig till dig Redjet. Berätta lite grann, vad, vad brinner du för? Vad bär du i ditt hjärta? Tack, Patrik. Eh, jo, det är väl många saker som <laughs> brinner till. Ja. Men eh, jag tror att, att Jesus ska få bli verklig för människor. Mm. är någonting som jag brinner lite extra för. Eh, och Det har faktiskt att göra med att för några år sedan så var jag i bön och så av en nåd bara så fick jag eh, en förnimmelse av Jesus själv stå i min lägenhet då. Mm. Och det som jag förundrades över var att när man väl såg honom, så det första jag såg ryggen på honom och så stod han och tittade genom min bokhylla. Och jag kände direkt, oj, vad, vad, vad har jag där för något egentligen? Mm. Och där kan man ju dra parallellen, vad fyller jag mitt liv med? Sedan gick han vidare och började kolla i, i min garderob. Och jag kände så här, oj, ni vet när man städar lite snabbt och så trycker man in saker. Ja, det och det är samma med det också, att vi kan gömma saker medvetet eller omedvetet för, för honom. Men han ser ju allt och jag tror att blir man medveten om vem han är så blir det lite lättare att mm. tänka de där extra sakerna. Men också så gick han till skafferiet och tittade över maten och la sin hand. Och då tänkte jag, wow, vi lever ju inte bara av föda, fysisk föda, vilket också är viktigt. Men vi lever av varje ord som utgår ifrån hans mun. Eh, och den medvetenheten gör det att det blir attraktivt, det blir verkligt, det är på riktigt. Okay. Det är konkret, precis. Mm. Och sen efter den upplevelsen så så fick jag nåden att se en stor och mäktig här av änglar, mm. eh, som var redo för att marschera och skörda själar. Mm. Och då tänker jag, nu har vi pratat om bön, vad det för med sig. Först är det, det här personliga uppvaknandet och medvetandet, men också att vi ingår i en större skara mm. av änglar tillsammans med Jesus. Och han är befälhavaren. Mm. Och då när vi ansluter i bönen så gör vi det tillsammans och var har sin egen plats. Mm. Jag vill läsa från Joel eh, kapitel 2, vers 7 till 8, så står det att som hjältar jagar det fram, som stridsmän stiger de upp på murarna. Var och en går sin väg rakt fram, ingen viker av från sin Bana. den ene tränger inte den andra, Var och en går sitt givna spår. Mitt igenom vapen störtar det fram utan att hejdas. Mm. Som Guds folk så kan vi tillsammans sida vid sida sparka ner dörrar som fienden har försökt stänga igen för det här landet. Mm. Men också för att Jesus ska bli verklig för varje enskild människa. Wow. När jag ska gå till dig Tobias, så kan inte du leda oss i bön för det här? För att jag tänker också att många gånger är det rädsla som styr och vi behöver få det här mötet med Jesus och med Anden för att vi ska ta steg. Kan inte du be lite grann i det här, det som kanske blockar oss att ta steg i Kristi kropp i Sverige? Självklart. Tack Herre Jesus, vi tackar dig för att du är befälhavaren. Herre, det är du som leder ditt folk. Herre, ja. I böner, i i att du blir verklig, här. Vi bara ber just nu, här att din närvaro, din helighet, Herre, ska få drabba människor. Herre, när du kommer nära så faller det av som inte ska vara där. Så det ber vi för just nu. Frihet i ditt namn. Vi talar liv över Sverige. Vi talar liv över allt det som blockerar från att människor ska få tag på vem du är i all din din härlighet, i all din storhet, Herre. Ja. I Jesu namn ber vi för det, Herre. I Jesu namn. Halleluja. Det står ju också i Matteus 28, så står det om just missionsbefallningen. Och vid sju tillfällen i det 28 kapitlet så står det om att de såg honom. Mm. Och till exempel står det, när de fick se honom, tillbad de honom. Och där ska de se mig och se platsen där han låg, se han gå före er till Galileen och där ska ni få se honom. Och det är ju möjligheterna. Tobias, berätta, vad, vad lever du med och vad brinner du för mm. i den här tiden? Jag ser mig in i mycket av det som Reddy säger. I eh, och med att vi är gifta också så, ja. så finns det naturligt <laughs> flöde där. Liksom, så. Men sen tror jag också att vi lever i en tid när det är viktigt att leva nära Jesus. Och att vara noggrann. Mm. Noggrann med sitt hjärta. Noggrann med, med vad man fyller sig med, som, som Reddy var inne på här också. Och just den här närheten att vara vakande också över det hela tiden. Att se till att man har ett mjukt hjärta. Eh, det är också någonting som vi gärna vill leda andra människor in i. Eh, och hjälpa andra människor att, att få uppleva. Mm. För jag tror att, och det är någonting Jesus har befallt oss också, att, att göra lärjungar. Och jag tror att det finns en, en skillnad där när det kommer till omvändelse. För människor, och Man kan ju få möta Jesus på livets resa utan att vända om. Mm. Utan Det blir bara som ett möte och sen så, så fortsätter man förbi honom, så att säga, utan att man egentligen vänder om och förändrar sitt liv. Men sann omvändelse handlar ju egentligen om att man får ett möte med Jesus och sen vänder man om och börjar också följa honom på riktigt. Just det. Och just den här efterföljelsen, lärjungaskapet, mm. någonting som han är väldigt tydlig med i sitt ord och i missionsbefallningen. Eh, och någonting som, som vi upplever att Gud har lagt på våra hjärtan, som vi gärna vill hjälpa människor ut i. Mm. Så vi är lite engagerade i evangelisationen eh, och så här i Uppsala då, utifrån vår församling. Ja. Och hjälper människor ut bara att få vittna eh, om sitt liv, så att andra människor kan få höra talas om honom. Så att Vi gör Jesus känd. Yes. Vi fortsätter att göra det. Mm. Så att fler får höra talas om honom och bara sanningen mm. i vem han är. Eh, och på det sättet också kan få komma in i den här efterföljelsen av honom. Där livet blir förvandlat eh, för alltid egentligen. Och det är ju ofta det här också när man kanske varit i ringrostig. Så, och när man börjar vittna. Mm. Jag vet förra året när jag hade hundra städer och hade en hel vecka i Stockholm. Mm. Och jag som inspiratör för det, jag kunde, jag kunde liksom inte bara stå och be i ett hörn utan mm. jag var med också och jag, och jag märkte hur rosten bara föll av mm. och hur glad jag blev när jag fick dela evangelium. Så kan du inte be för, för Kristi kropp och även männen, tänker jag. Det är många kvinnor som är brinnande på både bönemöten och annat. Be också för männen och be om det här att få vända om så att man får den här kärleken. Varsågod och led oss. Oh, så var med du där hemma också nu. Jag tackar dig, Herre, Jag prisar dig, Fader, för att vi får vara dina lärjungar. Herre. Att du ger oss nåden, Herre, att få vara dina efterföljare. Ja. Lära av dig. Du statuerade ett exempel för våra liv, Herre, att följa. Och Vi vill följa dig, Jesus. Vi vill gå i dina fotspår. Och lära av dig, Herre. Och just nu så bara ber jag för vårt land och för människor i det här landet. Att du också bara får väcka upp fler personer, Herre. Få väcka upp dem, Herre. Ja. Så att Fler personer bara kan få följa ditt ord, Herre. Dina förmaningar, din vilja, dina befallningar, Herre. Du bara lägger det här på människors hjärta, Herre. Jag tackar dig, Herre, för alla de trogna människor, Herre, som är ute och bara få berätta om människor genom sina liv, att de får vara levande vittnen, här. Jag tackar dig för det, men jag ber om ännu fler människor, Herre, ja. som bara får börja leva i det här, Fader, på det sätt som du leder dem till att göra, Herre. Det finns så många olika sätt att göra det på, Fader. Tack. Men bara väck upp fler vittnen i detta land. Jag ber särskilt för männen också, Fader. Jag tackar dig för fler män som bara får ansluta till skaran, Herre. Som bara får vittna om dig, Herre. Att du är levande, att du är verksam, Herre. Att du är sanningen. Du är vägen, du är sanningen och du är livet, Herre. Och att det finns ett liv som inte är torrt, utan som är rikt. Och, och äkta i den heliga andan. Jag prisar ja. dig för det, Herre. Du bara uppenbara dig för fler människor. I Sverige, Herre. I Jesu Kristi namn, Fader. Halleluja. Ja, vi har ju temat den här nationaldagen, Sverige tillbaka till korset. Då. Och vi ska också få höra ett, ett ord och en bön från, från Janne Blom nu om upprättelse. Kjell Sjöberg skrev ju en, en bok innan han dog och gick hem till Herren som hette just Upprättelse, att allting ska upprättas. Tänk att Gud är så god att han kan upprätta det som har blivit slaget och, och sargat och skadat och till och med han avbröt sin egen död <går> och blev levande igen. Halleluja! Och därför så, ta emot det här nu om upprättelse. Varsågod, Janne Blom. Gud är en Gud av upprättelse. Han är en Gud som förändrar och förvandlar. Och eh, när jag tänker på detta med upprättelse och tillbaka till korset så eh, är det framförallt ett bibelord och sen två saker som jag tror är viktiga att vi tänker på eller som jag tänker på när det gäller upprättelse av landet. När vi tänker upprättelse av landet så, så är det inte bara de här jättestora omvälvande sakerna, utan det är också att Herren vill upprätta dig. Men jag vill läsa ett bibelord från Andra Korinthierbrevet kapitel 5. Och så står det så här från vers 19. Andra Korinthierbrevet 5 och från vers 19. Ty Gud var i Kristus och försonade världen med sig själv. Han tillräknade inte människorna deras överträdelser och han har anförtrott åt oss försoningens ord. Vi är alltså sändebud för Kristus. Det är Gud som förmanar genom oss. Vi ber och Kristi vägnar. Låt försona er med Gud. Jag tänker på två områden, eller två, ja, två områden som behöver eh, erfara Herrens upprättelse, Herrens upprättande kraft och korsets försonande verklighet. Det är de, de socialt tyngda områdena i Sverige. Jag har själv haft förmånen att arbeta intensivt under lång tid i ett av de områdena, Gottsunda i Uppsala. Det finns ju i stort sett i varje större stad i Sverige så finns det ett område och kanske flera också. Här i Stockholm så finns det flera områden med skjutningar, med grov kriminalitet, med eh, social utsatthet, med utanförskap, med, med psykisk ohälsa. Barn och ungdomar som växer upp i detta. Och här tror jag, och har en sån eh, eld i mitt hjärta har en sån övertygelse i mitt hjärta att om bara vi som kristna vågar kliva fram, kliva in i de områdena, så tror jag att vi kan eh, vara de som kommer med försoning och upprättelse. Att vi är inte de som pekar finger, vi är inte de som dömer, vi är inte de som säger det är kört, utan vi säger låt försona er med Gud. Vi kommer med ett annat budskap. Vi kommer med korsets budskap. Vi kommer med ett budskap om hopp, om upprättelse och försoning med Gud. Så låt oss be för de områdena just nu. Låt oss be om skördarbetare som vi hörde om här. Låt oss be om att vi som kristna ska, ska att tron i våra hjärtan ska få fötter och kliva in starkt i dessa tyngda områden och skapa upprättelse och förvandling. Här är nu ber vi för dessa områden i Sverige, Herre. Vi ber för de socialt tyngda områdena. är vi ber för dem här i Stockholm, i Göteborg, i Malmö, i Lund, i Uppsala. Vilken stad det än är i Sverige så tackar vi dig för en upprättande kraft. här. vi tackar dig för din försoning som också kommer genom oss. Att vi måste gå, vi måste ge, vi måste vara beredda som kristna att kliva in i dessa mörka områden med ljuset tänt i våra hjärtan och predika korset. Inte peka finger, inte döma, inte komma med hopplöshet utan komma med hopp i våra hjärtan och förmedla det till dessa unga människor, också till dessa barn som växer upp så i så sargade omständigheter. Men där du Herre vill upprätta. Amen. Ett annat område som jag tänker på är, är en upprättelse också för det andliga ledarskapet i landet. Därför att är det, är det några som behöver stå fram, som behöver ha kraften att stå fram så är det det andliga ledarskapet i landet. Jag har själv en pastor och leder en stor församling och en stor organisation och jag pratar med pastorer ut över landet hela tiden och jag vet hur tyngda många är. Jag vet hur många går på knäna. Många är nästan liksom beredda att ge upp ibland därför att det är en sån press på att stå i ledarskap idag. Eh, därför att man är ibland är rädd för att sticka ut hakan därför att man vet att man blir så kritiserad, man blir så attackerad från så många olika håll och därför så måste vi be för det andliga ledarskapet i landet. Att de vågar stå starka, att de lever nära Herren, att de får tid att, till bönen och ordets tjänst. Att eh, stå inför Herren och fånga det som Herren har på sitt hjärta för att förmedla det till hela Kristi kropp. Så igen, låt oss be för det andliga ledarskapet i landet. Herre, vi tackar dig för en upprättelse av Kristi kropp. Och nu ber vi speciellt för det andliga ledarskapet. Vi tackar dig, Herre, för pastorer och präster som står i ledningen för församlingar, som står i ledningen för bönenätverk, som också känner en, en, kanske ett krav på sig att alltid vara i spetsen, att alltid vara friska och fräscha och vara inspirerade. Här är vi be för dem som är trötta, för dem som känner sig slitna just nu, Herre. Och vi talar upprättelse, vi talar styrka in i pastorers hjärta just nu. I Jesu namn. och Vi ber för alla präster i Svenska kyrkan och andra samfund här i det här landet. Och vi talar styrka till biskopar och präster. Att stå upp för Guds ord, att stå upp för Guds sanningar. Att våga, att ha en, en, en stark ryggrad, här. Vi tackar dig, Herre. Tack för att du kommer med nåd och kraft till alla som kan känna sig slitna och trötta tackar dig för att det finns en vedekvickelse från Herren som kommer just nu, här. Vi ber om det i Jesu Kristi, Nazarens namn. Amen. Gud är en upprättande Gud. och vi tror på korsets kraft över hela Sverige, från den här nationaldagen och framgent. Nu ska vi få höra på lite mer lovsång, så låt oss fortsätta att be och söka Herren. Och så stämmer vi in i de här lovsångerna och så prisar vi Herren tillsammans. Underbart. Tack för det ordet om upprättelse. Nu ska vi fortsätta be för upprättelse av andra områden är också. Här är vi ber för att du ska upprätta kärleken och visheten och kärleken för ditt ord, Herre. Vi ber att ditt ord ska förkunnas frimodigt, här i alla kyrkorum, Herre. Men också att ditt ord ska levas ut av oss kristna, Herre, av oss som har mött dig och älskar dig. Att vi ska få nåden att leva ut din kärlek, din barmhärtighet för nästan, Herre. Så att ditt ord får vara verksamt i våra hjärtan, Herre, ständigt i bön och ord och i helgelse är vi ber dig om det. Vi ber för detta land, att ditt ord kan få vara en sanningens pelare. Ditt ord som aldrig förändras, är Ditt ord som inte tappar i kraft, utan står stadigt från generation till generation i evighet. Så ber vi att ditt ord ska fortsätta, här, leda oss i Jesu namn. Jag tackar dig, Herre, för att vi bara får hålla ditt ord heligt, Herre, så som det är. Den högsta auktoriteten, Herre, prisa dig för det, Herre. Tacka dig, Herre, att du bara får, får, får fortsätta ha framgång också i vårt land, Herre. Vi ber om ordets framgång, Fader. Att där det sänds ut, Herre, där ska du få bära frukt, Herre. Där det sås, Herre, ska du få, få sås i god jord, Herre. Vi tackar dig för det, Fader. i al Du Det bara ska få bära mycket frukt, Herre. I Jesu namn, Fader. Jag tackar dig för det, Herre. Och att det inte ska kompromissas på något sätt, Herre, utan att ditt ord är sanning och det är inte lögn, Herre. Tacka dig för det, Herre. Det är levande och det är verksamt, Herre. Prisa dig för kraften som finns i ditt ord också, Herre. Skapar kraften, Herre. Tacka dig, Jesus. Shidara balabara Chalabanda. Du du bara för att värda ditt ord, Herre, på alla dess platser där det talas ut, där det predikas, där det förkunnas, Fader. I Jesu namn, Herre. Yes. Herre, vi lyfter också upp det är lärjungaskapet, Herre. Vi alla är dina lärjungar, Herre Jesus. Och vi formas från härlighet till härlighet genom din helige Ande. är vi ber att det ska finnas människor som ser varandra, som ser andra i sin närhet och hjälper och pekar på dig, Herre. När vi tappar vår tro, när vi behöver förbön, när vi behöver någon att prata med, så bara ber vi, Herre, att vi ska kunna se dig i varandra och hjälpa dig i här att väcka Inom oss. Herre. Ta din boning fullt ut. Vi ber för alla församlingsmedlemmar, Herre, på olika sätt som är involverade i att träna nya lärjungar, Herre. Vi ber om nåd. Vi ber om glädje. Vi ber om inspiration ifrån dig att fortsätta uthålligt, Herre. Visa den nåden som du har visat oss och visar oss, Herre. Helige vi ber om det. Att det här med en och en och träna en person, gå tillsammans med en person, Herre inse att det finns ett värde i att leda någon annan och det finns så mycket glädje. Men att också ha en efterföljare, Herre, som följer en var en förebild. Herre, vi ber om det. träningen i Jesu namn. Ja, tackar dig, Herre. Och där har, i församlingar, i olika platser där det har kommit in trötthet, där det finns finns eh, slitna kroppar som inte riktigt orkar ta tag i det här, Herre, så ber vi om en ny kraft, en ny vind i den helige Ande. Bara ber, Herre, att du förser ledare och pastorer runt om i, i svenska församlingar, Herre, kristna församlingar med en ny kraft ifrån himmelen, Fader, och en favör, Herre, att bara orka ta tag i detta, Herre. Tacka dig för att du förser, Herre. Det är ingenting vi behöver bära i egen kraft, Fader, men ber dig om din nåd i Jesu namn, Herre. Amen. Tack Herre. Då lämnar vi över till studion, Patrik och Eva. Underbart, tack för den bönen. Och nu ska vi be Eva och jag för ett annat ämne och det är ensamhet. Eh, många kämpar med ensamhet och, och det står så här ifrån psalm 142, det är en vishetssalm av David när han var i grottan. Han var jagad och ensam. Med hög röst ropar jag till Herren, säger David. Med hög röst ber jag till Herren om nåd. Jag utgjuter mitt bekymmer för honom, berättar om min nöd för honom. Och när min ande mattas i mig, är du den som känner min stig? På vägen dit jag går har de lagt snaror för mig. Se, på min högra sida, det finns ingen som känns vid mig. Jag har ingen tillflykt mer, ingen som frågar efter min själ ropa till Herren och säger, du är min tillflykt i de levandes land. Herren, nu vill vi lyfta upp Sverige. Ja. Herre, du ser Kristi kropp, och du ser också de som inte känner dig på det sättet, här, som är ensamma den här nationaldagen. Kanske de har sett jublet och stojet, men var helt ensam den här dagen. Herre, vi lyfter nu upp dem inför ditt ansikte. Vi ber Fader om gemenskap. Vi ber om, om vänskap Fader. Vi ber om äkta kristendom, Herre. Där man inte bara går på möte och sen går hem och inte känner någon. Vi ber om församlingar ja. som verkligen delar livet med varandra, sju dagar i veckan, Herre, som den första församlingen och varje dag delar de livet med uppriktig glädje kring måltiderna. Herre, rör vi svenska folksjälen idag. Mm. I Jesu namn. Mm. Amen. Ja, oh, Jesus. Jesus, jag vill också hålla upp detta som vi redan har bett för här ikväll för ledare som känner sig ja. ensamma, Fader. Pastorer som känner sig ensamma och som har långt till, till riktig gemenskap, riktig yes. hjärtegemenskap, Fader. Vi ber om församlingar som ja. sluter upp runt omkring dem. Om team, Fader. Runt omkring församlingar Amen. som reser sig och tar ansvar. Som reser sig och ställer sig bredvid, skuldra vid skuldra ja. Ja. och bara hjälper och stöder sin pastor och, ja. och finns där och som tar ett ansvar i bön också ja. för församlingens ja. ledare. Oh. I Jesu namn Fader, vi förlöser detta. Vi förlöser bön. Att ja. inte pastorer ska, ska känna sig som, som, som att de är, de är totalt ensamma, utan att det är legitimt att be för sin pastor, ja. att, det är, att det är gott och att det är väldigt nödvändigt Fader. Jag bara ber att det ska vara självklart och jag ber också att man ska hitta Hitta varandra i de olika städerna, Fader. Hitta varandra. Hitta sina medtjänare. Att pastorerna ska hitta varandra i bön och verklig gemenskap, Fader. Det ber vi om. Det ber vi om att upprätta det i vårt land, Fader. Ja, Herre, vi ber om den här andliga gemenskapen också, Herre. Där man ber och man föder någonting och man hör. Dig tala för staden mm. eller området. är mm. vi de de andliga liksom hubbar. Där man liksom mötesplatser Herre, där man möts från olika typer av ledare. Mm. men Vi ber för affärsmännen, kristna affärsmän, mm. att de ska få en mötesplats. Inte bara prata business, men också be tillsammans ja, och dela livet. Herre. Mm. Oh, vi ber för politiker kristna politiker. Mm. En plats av bön och söka ditt ja, ansikte och få andlig styrka, Herre. Mm. Oh, de i skolverk. Världen, låt dem få mm. hitta varandra. Och, och i mediavärlden, mm. låt dem hitta varandra Fader. Mm. Oh, vi ber också i kyrkans värld att det inte är bara pastorer som möts utan alla femfaldiga tjänsten. Ja, evangelisterna, far. och ja, profeterna far. får vara med, Och mm. apostlarna, och lärarna och herdarna. Mm. Herre, jag ber om samlingar där alla femfaldiga tjänster får också mötas Herre. Ja, eh, inte bara en kategori här. Mm. Så vi välsignar det i Jesu namn. Herre. Mm. Amen. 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 Halleluja. Mm. Tack Jesus. Tack Jesus. Då ska vi också ta och be för hundra städer som är ett initiativ som är taget av Patrik Sandberg. Och förra året började det här initiativet och det är att de hundra största städerna har en dag var mellan 12 maj och 20 augusti och då gör man så att man kopplar både bönen och att gå ut och evangelisera. Eh, Patrik, vill du berätta lite mer om den här visionen som du fick? Ja, eh, det var ju under pandemin som jag var ute på en bönepromenad och jag bad faktiskt för de 20 residensstäderna den dagen eh, som har förfallit lite grann och kanske kyrkorna var inte jättestora längre där. Och, och plötsligt så får jag tilltalat, jag vill nå ut till de 100 största städerna, med evangelium och bön. Och, och jag sa, oj, 100 städer är ganska mycket. Kanske 50 städer, jag försökte förhandla där, men då var han ganska bestämd och sa, men jag vill nå ut. Det här är inte din vision, mm. det är min vision. Jag vill nå ut till de 100 största städerna med bön och evangelium. Och det ska startas som en, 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 en process mm. eh, av startkablar. Och då fick jag tro, för jag tror väldigt mycket på process själv. Mm. Eh, och, så det rullades ut förra året eh, med, med 17 olika organisationer, fyra samfund och 400 kyrkor var med i det här. Det var väldigt mm. ensvar. Eh, och i, i år har vi den igen då, från 12 till maj. Och vi har precis gått i mål igår med etapp 1, eh, där, där städer har bett och nått ut med evangelium. Eh, och imorgon så är det Värnamo och sen är det Katrineholm. Kinna, säger man, och Västervik och Velinge och, och Strängnäs och Hudiksvall och Möllnycke mm. Och så går det vidare. Mm. och Man kan se det här på 100städer.nu. Ja. Massor med Precis. videos och uppmuntringar till att ta steg. Egentligen då. Och Där kan man också ta kontakt om man vill vara med i det här initiativet i sin stad, eller hur? Ja. Och kopplas också med de som håller i det i sin stad. Ja. Och där, där liksom, att söka stadens bästa. Mm. Visst, vi kan gå till församlingen, men tänk ni vi börjar söka stadens bästa och betjäna. Mm. Och då tror jag att det blir också en enhet faktiskt. Mm. Men vi ber för ja. det här. Amen. Jag vill bara tacka dig för det här initiativet, Gud. tackar dig för den här visionen som Patrik fick. Jag tackar dig för att Jesus. Att det redan har börjat i år också och alla de vittnesbörd som vi har fått höra från förra året. Ja, hur människor har fått komma ut och börja nå sina medmänniskor för dig, Jesus. Och hur människor har blivit nådda av evangeliet och fått ja. ta emot dig och blivit helade ja, och upprättade, Gud. Vi bara tackar dig för det. Ja, och jag bara ber att det här ska också vara den här startkabeln, att ja. människor ska bara få komma ut i det här, att våga gå ut på gatorna, att våga dela evangelium med sina vänner, med sina arbetskamrater, Gud och, och kanske bara när de är på affären Gud. Jag ber om frimodighet i Jesu namn. Jag tackar dig också för att du tänder en eld i varje av de här mm. städerna Gud. Mm. Att din eld får brinna, för att Vi bara ber att både bönen får bryta ny mark men också när vi går ut och sätter våra fötter. Du har sagt att var ort vår fot beträder har du gett till oss och vi bara tackar dig för det. I Jesu namn. Och här är vi tackar dig för de här bönestunderna vi har live på Sverigebönens Facebook varje dag. 12.00-12.15, med, med flera hundra som har sett det här både live och efter sändningen. Herre, är bara tacka dig för stad efter stad ska vi bli berörd av dig, Herre. Vi bara kallar, på de här startkablarna, starta igång en motor där kanske självupptagenhet eller rädsla har styrt. Men här är vi ber om en process här. precis som när man startar en annan bil och vi får ödmjuk och säga hej, jag behöver hjälp, starta min bil igen, mitt batteri är lite lågt. Här är vi ber om ödmjukhet att samarbeta kring stad efter stad. Vi välsignar Fader, Värnamo imorgon som vi ska ha då, Katrineholm, och Kinna, och Västervik och Velinge. Vi välsignar de här städerna ända fram till 20 augusti, där de större städerna kommer och huvudstaden. Här är vi ber. Låt människor få möta dig och låt församlingen komma till liv. Att en vinner en. Amen. Amen. Yes. Då ska vi lämna över till Fredrik. Amen. Guds ord säger ju till oss att hur skulle de kunna höra om ingen predikar? Herren vill ge dig kraft och styrka. Om du känner att du är, är blyg, du känner det inte är din grej, så står det ett annat ord, och vi ser ju det på lärjungarna också. När den helige Ande kommer över er, då ska ni få kraft att bli mina vittnen. Visst är det härligt? När den helige Ande kommer över så händer det någonting. Och jag tänker också att det finns kanske att det djupaste vi kan göra är att se till att vårda vår egen relation med Gud. Att vi ser till att det är öppet att vi ser till att det inte smyger sig in någonting utan att vi har den klara relationen med honom. Där vi har lagt ner våra liv och säger Gud, använd mig. För vi vet ju att Gud han vill inte att någon enda människa ska gå förlorad utan att alla människor ska komma till tro, komma till insikt om sanningen. Det är vad Gud vill och så har han sagt att han vill använda dig och mig. Visst är det obegripligt? Men vilken nåd att vi får vara med och tala ord som kan förvandla en människas liv fullständigt. Och Gud vill använda både dig och mig i att göra det. Jag tänker på det här ordet, det som var från första Johannesbrevet, första kapitel. det som var från begynnelsen. Det vi har hört det vi med egna ögon har sett. Det vi har skådat och rört med våra händer. Om detta vittnar vi. Livets ord. Och Livets ord är ju namnet på en härlig församling, men här syftar det på Jesus Kristus. Det de själva har sett och hört, det som lever i dem, att de har mött honom, den levande och Det är det som gör att de inte kan vara tysta. Som de säger, vi för vår del, vi kan inte tiga med vad vi har sett och hört. Och när de blir pressade i Apostlar, gärningarna så, så säger de, men bedöm själva om det är rätt inför Gud att lyda er mer än människor. Så jag tänker att låt oss be nu att den helige Ande får komma och göra sitt, sitt verk i oss och också komma med den där kraften som gör att vi blir frimodiga vittnen. Till och med motståndarna förundrades. Och så. Detta är ju vanliga olärda män som du och jag. Hur kan, var kommer den här frimodigheten ifrån? Jo, då kom de ihåg de hade varit tillsammans med Jesus. Och det kan du och jag vara med i bön och vårda och leva tillsammans med honom. Låt oss be tillsammans. Herre, nu ber jag om en frimodighet att få gå ut och dela vårt vittnesbörd, vårt personliga vittnesbörd om vad du har gjort i våra liv. Jag ber om en ny frihet i tanken, Herre. Där vi istället för att gå på fiendens lögner som säger att folk inte vill höra eller inte är intresserade, istället går med en frimodighet som säger jag vet vem jag tror på. Jag vet vem jag tror på. Jag vet vilken kraft det finns i evangelium. Därför det är något som lever i mig och bor i mig. Så jag ber Herre om en ny frimodighet för dina barn att dela Evangelium med vänner, arbetskamrater och okända. I Jesu namn. Amen. Nu lämnar jag över. Underbart att få be om den här frimodigheten. Och vi hade ju pingst här bara för någon dag sedan också, att den heliga Ande ska komma över oss. Och nu sitter jag här med Caroline Videll som är familjepastor. Och barnpastor i New Life i Stockholm. Och, och vi ska bedja för skördearbetare. Vi ska bedja för frimodighet också. Och det står så här från apostagärningarna 28 och 28. Kom ihåg det. Jag var så uppmuntrad av den här versen. Det står så här. Därför ska ni veta att denna Guds frälsning är sänd till hedningarna och de kommer att lyssna. Jag var så uppmuntrad av det. Ibland tänker jag att de vill inte höra. Men här står det i Guds ord att ni ska veta att denna Guds frälsning är sänd till hedningarna, de som alltså inte känner Jesus. Och de kommer att lyssna. Här är vi i nu att vi skulle få tillbaka en frimodighet att när ditt ord presenteras och när evangeliet och glada nyheterna presenteras, då kommer människor att lyssna. För Guds ord är kraftigare än varje mörker, är kraftigare än varje motstånd, eller ateismen eller vad det nu är för ism. Herre, jag tackar dig för ditt ord. Och jag tackar också för vittnesbördets kraft, Herre. Och vi ber dig, Herre, att du ska ge träning och, och styrka till församlingen. Att inte bara ha predikningar hemma i kyrkan, men också tränas att nå människor som längtar efter hoppet, Herre. Så vi välsignar nu dina planer, här I Jesu namn, Herre. Caroline, ska du leda oss i bön också, hur vi kan nå ut? Ja, herre, jag vill också tacka dig, Herre. Precis som vi hörde här om hur du, Jesus, tränade dina lärjungar, så är vi så många ute i våra församlingar här i landet som har fått höra undervisning, fått predikan, vi har fått andlig mat här. Vi har så mycket i våra liv. Och nu ber vi om en förlossning här i våra församlingar där vi nu får börja gå ut än mer än förut. Herre. Vi har haft en tid av pandemi där vi har varit någonstans instängda. Herre. Men nu ber vi ja. att du förlöser en glädjens ande över, över, över människor, systrar och bröder i våra församlingar. Att gå ut herre, och möta människor i sin vardag, på sin arbetsplats, eh, i skolor, fader. Ja, där vi går fram, på Ica, på, på butiker. Amen. Var ja. vi än är, Gud, får vi liksom bara naturligt genom din Andes kraft vara dina budbärare, Herre. Så tack Fader för, för en ny, ny frimodighet, ja. Herre. Och jag ber också att, att vi får liksom bryta människofruktan, ja, yes. fruktan för vad människor ska tycka eller ja. tänka eller säga, Herre. Vi bara tackar dig, Herre, för att du bara fyller oss med en frimodighet som kommer bara genom din kraft, Herre tackar ja, dig för det. Ja, herre. Tack Jesus. Och Vi ber också, Herre, förlös det här enkla Gud. Mm. Herre, ibland tänker jag, ja, men det är någon evangelist, eller någon stor pastor eller ledare. Nej, Herre, vi bryter den lögnen. Och vi ber om det unika vittnesbördets kraft. Herre, ska bli förlöst här i Sverige, här. I Jesu namn, i alla generationer. Bland barnen, ibland ungdomar, bland par, bland äldre. Vi ber Fader, att vittnesbördet för de grannar de känner, arbetskamrater och på skolan nu, Herre. Vi välsignar varje troende i Jesu mäktiga namn. Amen! Kan du säga amen där du är framför tvn eller datorn nu? Och så ska vi bara lyssna på en lovsång. Vi går in för finalen här nu. I Jesu namn, nu hör vi på den här lovsången. Så underbart att få lyssna till Sebastian Staxet. och eh, han representerar ju mycket av det som har med ungdom och ungdomskultur att göra och också mycket trasiga ungdomar. Vi har Fredrik precis passerat pingsten här nu och ska vi be utifrån det, att den helige Ande får komma över oss och komma över församlingar, enskilda kristna och också att vi får be för de som jobbar med unga människor tänkte jag. Så Fredrik, vill du leda oss i en pingstbön här? Ja. Herre, nu lyfter vi upp den unga generationen i vårt land. Herre, du vet allt som har planterats i dem av fienden. Men nu, Herre, så ber vi att du ska utgjuta din Ande på ett nytt, starkt sätt, Herre, över de unga som inte inte kanske vet än, men de ska få smaka utav din helige Ande. Jag ber att du ska öppna deras hjärtan, öppna deras ögon. Här ger dem uppenbarelser så att de förstår mer av vem du är. Låt dem smaka kraften, inte bara höra om den här. Låt dem få erfara med egna, egna upplevelser hur du förändrar, hur det förändras när man kommer i din närhet, hur den helige ande det bara bryter och vänder upp och ner på allting. Det där det som var mörker och ångest, det förbyttes i glädje, i frid, i frimodighet. Herre. Och jag bara ber, kom låt din kärlek få smälta allt. Jag ber att mötet med dig skulle få förändra alla idéer. Allt som de kan ha blivit itutade men som förändras när de får möta dig. Herre. Kom och jag ber att du också ska komma över de ungdomspastorer och ledare på olika sätt, Herre. Jag ber att du ska ge dem en ny, Herre, både smörjelse, en fasthet, en insikt, Herre. Ge dem en uppenbarelse som bara kommer ifrån dig så att de förstår att orientera sig i den här tiden, Herre. Och Jag ber att allt det också som vi har hört och som har kommit fram här ikväll att det bara ska få komma över dem. I Jesu namn. I Jesu namn. Tack Jesus. är vi ber också för alla som jobbar med bibelskolor och som står i en undervisande tjänst. Herre. Vi tackar dig för du heligande som är den store läraren. Du som kommer och uppfyller bibellärares, sådana som står i tjänst här. Fyll deras hjärtan. När de när de ska ställa sig fram och förkunna, Herre. Fyll deras hjärtan, fyll deras mun med ditt ord, Herre. Jag tackar och prisar dig för din nåd över landets alla bibelskolor. Alla kristna högskolor, Herre, som undervisar och betjänar människor med Guds levande ord. I Jesu namn. Amen, amen. Vi ska få tala ut Herrens välsignelser över er alla som har varit med här och sen ska vi alldeles strax avsluta här. Så öppna ditt hjärta och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Vad säger du, Patrik, om den här kvällen? Jag är så berörd av, av alla böner och lovsånger och alla kommentarer som mm. har kommit in. Jag är bara så tacksam för, för Gud. Tänk att han mm. har korset i vår flagga mm. som ska vecklas ut ännu mer i mm. vårt land. Mm. Jag är jättetacksam. Och vi vill verkligen säga tack till alla som har varit med oss den här kvällen, både ni som har varit där hemma och varit trogna i bön och stått med och också våra gäster eh, som har kommit långväga ifrån vissa. Eh, jag tänker på Eva som har flytt från Gotland och, och Fredrik från, från Kalmar och sen också eh, Tobias och Radio Manihed och Jenny Blom och Nohadra. Eh, också har jag glömt någon nu. Caroline Middel från Caroline. Stockholm. Ja, precis. Stort tack! Eh, och, eh, ja, vi är så glada för den här kvällen. Eh, och nu lämnar vi över stafettpinnen också. Ja, det är ju så här med jag menar, USAs OS-landslag. De tappade stafettpinnen i fyra OS i rad. Oj. De var snabbast, men de kunde inte växla. Nej. Eh, så att det är viktigt att växla. Nu har de tränat på det, vet jag, och då vann de ju OS-guld. Så det är viktigt att träna. Mm. Så nu lämnar vi över stafettpinnen till Värnamo imorgon. Ja. Och då är det 100 städer som fortsätter ända till 20 augusti. Och tänk vad Gud kommer göra under de här städerna. Mm. Mm. Och att söka stadens bästa. Så det är jättespännande. Så var gärna med på det här också 12.00. Varje dag så ber vi live på Sverigebönens Facebook. Och, och, och följ gärna det om du inte har gjort det än. Du kan få också böneskola där, 40 avsnitt, 15 minuter. Om du vill ha ännu mer uppmuntran i din ande och ge det till någon ung person, varför inte göra det? skulle jag skicka med. Amen. Stort tack för den här kvällen och på återseende. Gud dig.